Mm, då var vi igång. Oh, ja, det sägs att det här ska bli en väldigt... Det ska bli en MOAB-vecka, sägs det. Se det, ja. Det är alla fan på tiden, tycker jag. Att det händer något, ja. Inte mig emot. Ja, på tiden det händer någonting, faktiskt. Ja, ja, ja. Mm. Men man får ju säga jag att men det men... händer, o händer, händer lite ju slut nu också. Så. Ja, men vilket... Nej, det tror jag inte det. Ja men det hela är sluttampen här nu? Jo det tog slut igår men jag tror inte det tar slut. Nej. Nä. Nä. Jag tror det är annat som ska komma upp som en konsekvens av det där. Det inte alls omöjligt nej. nej. Nej, det tror jag inte det är omöjligt faktiskt. Ja, lite speciellt kanske. Mm, mycket som kommer att ändra sig den annan sak som jag tycker är lite halvkuslig, eller kuslig, vette fan om jag tycker det. Men... Spooky. Ah, det är här, de här sakerna som kommer upp, va? det ser nästan ut som, ja inte vet jag, alltså, har de verkligen inte följt mysen alls de här? Jag tänkte på liksom gendarmeri eller vad du vill. Alltså, det ja, det ja. handlar om. Liksom. Och, och jag kan väl säga så här att jag bedömer det som Ganska osannolikt att det är ytterligare någon som har tänkt på det där överhuvudtaget i, alltså i det här landet. I alla fall inte så tidigt som vi gjorde det. Nej. Det kan jag nog instämma ja. i. Är jag är det. inte ens säker på att de flesta kunde ordet i sig innan de hörde någon säga det. Ja, och, och, men nu fattar ju folk till och med att Iran har haft ett sånt. Mm, <laughs> ja, ursäkt. Mm. Mm. Ja, det är väldigt märkligt. Faktiskt. Det här handlar om folkbildning. Det verkar i alla fall ha ökat i genomträngning. Jag tycker det står klarare och klarare för den som, som vill se. <laughs> ja. det, det det handlar om. Hela tiden. Mm. De som inte vill se, de kommer ju aldrig att se. Nej, Nej det är ju mm. så. Mm. Faktiskt. Och, ja... Det är inte långt kvar till september, nu. sen är det bara oktober kvar. Ja, tiden går så vansinnigt fort nu. Ja, men jag kommer igen nu Vi fler, redan snart två veckor in i augusti. Det är helt sanslöst så tiden springer. Ner. Ja. Faktiskt. Mm. Och Det har nog inte bara med min ålder att göra, utan det, det händer saker. Och det, det vet ju alla. När det händer mycket så upplever man att tiden går fort. Tror jag. Ja, ja, ja. Även en... om den går i samma takt som alltid. Mm. Mm. Det är den 12 augusti 2024, det är en ny vecka. Så är det. Och det är dags för ett måndagsmys. <laughs> <laughs> Måndagskatten var med. Raketkatten, ja. Ja, ja, ja. ja. Han är inte så raketig längre, han ligger mest då. Ja. Gör att man blir svettig i skrevet. Jaha Och eh, Ja det är mycket som ändrar. Mycket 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 saker ja. Det är många saker som börjar bli ifrågasatta så där på ett märkligt vis också mm. Mm. Det blir helt uppenbart fast eh, våld. Utan att det sägs rakt ut! Ja och så är det våldsamt motsägelsefullt mot tidigare utsagor och information som har lämnats. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till det absoluta, men först ska ni ha det största av tack för gåvor på swish och patreon för att ni får på karlnrovare.se och haka på telegramtjänsten. Allt det här bygger ju faktiskt på att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är det som gör skillnaden. Det är otroligt jävla asviktigt alltså nu. För tro mig när jag säger, de här idéerna som kommer och torgförs hit och dit, de har en mycket starkare bäring på verkligheten än vad man kanske först vill ja, tänka sig. Mm. Gendarmerier, ja. ja. Det kan man fundera på. Ja det börjar dra ihop sig för de mm. nu faktiskt. Ja. Mm. Ja. Generalsekreterare för Tryggare Sverige eller vad fan de heter står och pratar om det. Men mm. just och Man kan väl säga så här när det gäller myndigheterna så har ju inte de precis nå gjort några så så här, riktigt behjärtansvärda insatser för att komma till rätta med den här organiserade brottsligheten på det viset. Nä. och Om inte annat så är det, det enda som tycks ha hänt hela tiden då det verkar vara att det, Ju fler som försöker eller stoppa det desto fler tycks det vara som har blivit korrumperade. Mm. Och sen har hela den här jävla äh, träskverksamheten växt bara som en konsekvens av det. Mm. Svält. Jäst. Ja. Yes. ja. Mm. Precis. Och, eh, undligt nog så verkar det konstigt i USA också. Det, det verkar vara som att eh, Joe Biden på något vis anfäktar att, att det var hans kamrater inom det ja, demokratiska partiet eller DNC då, som tyckte att han skulle avgå. Han har ju på något vis blivit bestulen på residentmakten då. Nästan bortkuppad på något sätt. Ja nästan. Uh. Vilket kan vara lite passande kanske när han ändå blev inkuppad också. Så ja men man ska kanske inte glömma bort att jag vet inte om det är tänkt att det är så det ska vara. Att det ska vara man ska inte glömma. Partiordning som bestämmer mm. det där. Det var väl befolkningen som röstade i alla fall. Man tycker sen, det. Man ska sen... väl inte glömma att det här är en stingoperation och exponering. Nej, nej, visst, med. visst, visst visst, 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 så. Och, och man kan ju tycka liksom att. Ja, hur mycket ska det behövas? Alltså? Det, det är ju som sagt det. Det är eviga dilemmat i det här. Faktiskt. Mm. Visst. Och det verkar väl som att Ja, det här inbrottet då, eller inbrytningen eller att det bryter in i landet informationsförmedlingsmässigt, alltså utifrån. Det verkar eh, helt klart oundvikligt och då gäller det alltså att visa att några har stått upp och sagt det här är lämpligt. Det här är lämpligt det här är inte lämpligt och det beror på det här ja, och så vidare och så vidare. Mm. Så kan det ju vara. Ja. Inte fel. ja Faktiskt. Mm. Ja. Och just för att tala om det här så dyker det upp idag i Aftonbladet om Fifas ja, svensk generalsekreterare som lovordar organisationens nya transparens. Men han har aldrig gett en intervju för det nu, konstigt nog. Jag äh. gillar det är också att de sätter transparens inom det, det... Mm. <laughs> Okej. Okay. Ja. Och han har träffat både Donald ja, Trump, nej. Emmanuel Macron och träffat ja, Vladimir Putin och Xi Jinping. Och... Ja, men för allmänheten mm. så är han riktigt dålig. Så kan det vara så att de här sportevenemangen upplevs som aningen politiserade av... Ja Kanske inte Donald Trump just han, det gör det väl naturligtvis också men... Uh, just det här med att den här förbrödrande möjligheten att idrotten på något vis ska förbrödra och det har ju utbytts eller bytts ut mot att uh, uh, idrotten pysslar bara med egennytta liksom. Ja men kommer igen, förbrödrande konkurrens. Tja. Ja. Uh. Uh. Det blir nog bra ser Men någonstans tycks ju verkligen idrottsmännen ha glömt bort det där. Vad är syftet med idrotten i, ur samhällets perspektiv? Det måste ju vara någon nytta Det kan ju inte bara vara inte... till för att de här egolökarna ska, ska få bekräftelse Det dräller nog inte av idrottsmän som håller på med sina idrotter för samhällets bästa så kan mm. absolut så mm. det, det verkar det. inte vara några sådana här föreningsmänniskor med uh, mm. ja... Um, vad ska man säga? Filosofisk idealism som ledstjärna. Det verkar det ju inte vara. Nej, inte Nej. ens i sporten. Nej, faktiskt alltså. Konstigt. Ja. ja. Det är ju konstigt alltså. Mm -hmm. och, vad ska man säga? Finland där. En Thomas Malinen som får frågan av Douglas MacGregor och och om du skulle vara rådgivare till Vladimir Putin, vad skulle du råda honom att göra? Är det någonting han kunde göra? Nej, väldigt lite. Jag har faktiskt inget svar på, på frågan. Därför det verkar som att våra politiker och, och politiska ledarskap har tappat all ja, sunt, sans och förnuft. Alltså. Och, och det, det finns inga ja, kommunikationslinor mellan Uh, ja, regering och, och, och den ryska regeringen. Vilket är absolut uh, unikt, jag har aldrig hört talas om något så dumt. Liksom. Man, man går i krig närmast eller, utan anledning bara. Jag vet inte, kan det ha med Sverige att göra just det, jag tror Sverige nej. nej, nej, nej. Det där med <här> Sveriges Sverige, saker för året höll jag på att se, men... Finlands sak i alla fall. Ja. Ah. Oh. Kan det ha med något annat än Sverige att göra? Det ja, tror inte jag. Nej, nej, nej. Sverige nej, nej, är kärnan nej, nej, i detta. Ja. Ah. Mm. Ah. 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 Och problemet är att det verkar som, eller mer än mer som att NATO driver på den här konflikten och Ryssland försöker stoppa det med NATO pushar på. Alltså... Man kan väl säga att Nato är väl en konstruktion för att eh, vidmakthålla trycket i det kalla kriget. Nej, det är en fredsbevarande organisation. Mm. <laughs> mm. <laughs> ja, mm. Mm. Men några tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Så är det. Ja, ja jag vet mm. inte ja. Ja. Det är inte lätt att veta i den här världen. Ja, och, och, och Finland och, och det nuvarande politiska ledarskapet tar ord direkt från USA eller någon annanstans då. Ja, som de ska göra så de blir åtsagda i princip. Vad är det där andra stansen? i det? Om Finlands sak i vår, vad kan det vara egentligen? Det är men ass, det, det är, ändå, är Det är ändå våra... Ja, vad ska vi kalla dem för? Ja, folkvalda är de ju, inte heller. De är ju ditsatta, men... men våra representanter, helt enkelt. Ja, Befolkningen, men, svenska befolkningens jag. politiska representant. Ja, men typ, alltså. Mm. Ja. Ditsatta Och. på det sätt de är. Ja. Och det är ingen idé att hålla på med den finska regeringen överhuvudtaget för de kommer inte lyssna alltså. Och, och de, de har blivit någon underordnad instans till den amerikanska regeringen och det kan man väl säga. Så de är frågan är den amerikanska regeringen om inte de är lite telefonberoende kanske? Något. Han sa ju det i alla fall, Pompeo. Det gjorde han. Å andra sidan så är han ju inte med i matchen längre. Nej, äh, precis. Då fick han gå. Jajamän, <laughs> ungefär så. Ja. Jag såg, såg förresten på tal om och han blev eh, styrelseledamot nu i något ukrainskt företag som har med lite telefoner och grejer att göra. Mm. Vi får se vad som kommer av det i framtiden. Mm. Mm. Ja Och, eh, och vi är underordnade alla då säger Finland här. Och, och, och vi har förlorat vårt oberoende vilket inte har hänt Uh, sen uh, vi fick det då. Har <laughs> de någonsin fått det? Ja, <laughs> uh, jag vet inte vad stackaren lider av liksom. Men, men i alla fall, man får ta det för lite vad det är alltså. Det är Och, man tror inte. Douglas McGregor, han säger det bästa vi kan hoppas på den re regeringsskifte i Washington och ett nytt ledarskap som stiger upp och stiger fram och berättar som det är. Och, ja. och det kommer inte bli så enkelt i USA, säger han. Därför att medierna och finansmarknaderna, Hollywood och den politiska strukturen i Washington är helt dominerade av samma typ av människor. Och vilka kan det handla om? Kan det handla om den djupa staten? Jag tror det. Kan det handla om något annat? Egentligen? Ja. Vad finns det för begrepp som fyller alla de här kriterierna? <laughs> <laughs> det finns bara ett, och det är inte rymdödla och det är inte judar heller. Nej, nej. nej. Inte ens sionism är det. Nej, inte ens kabalen. Nej, inte ens den. Möjligtvis illuminati men inte kabalen. Nej, och och Ashkenazi-judar. Lägg liksom, ja, av! Ja Jag vet inte. Alltså, utan de där konstiga sminkbegreppen då eller förvirringsbegreppen kan man väl säga, skulle alltså inte den här situationen kunna uppstå som det är nu? Jo, det skulle det faktiskt. Det går bra med att det har gått till på det precis sätt som det har gått till på. och Det har skett utan de här grejerna. för De har varit rena kosmetikan för att förvirra folk som inte förmår att lyfta blicken. Och som tycker direkt att det där pekar vi finger på. Det är satanisterna, det är muslimerna, mm. det är eh, ja, vad det nu är för något. Ja, vad är liksom? Det är vad som helst utan telekominfrastruktur och vatten, va? Ja. Och banksystem. Ja. Och, och vad som helst utom okay. enskild vinstmaximering som drivkraft. Mm. Vad som helst, men inte det. Mm. Filosofiskt. Nej, det måste vara något. Ja måste väl lite diffusa demoner och precis. Nej, man behöver inte dem för att förklara någonting av det som är. Faktiskt. Nej, faktiskt det går bra utan. Inte. Ja. Ja. Vet du. ja. Och, och Man flaggar ju upp för då det här stundande stora kärnvapenkriget. Vi har väl sagt det några gånger när det gäller Uranium One här så ska vi nog tänka lite grann på Ja, nu ska inte jag sabba någon så att säga opinionsbildningsdrive i den meningen och säga att det bara... och, och ner... ja, bara, sitta kallt i båten. För det är inte det det här handlar om utan det handlar naturligtvis om att öka våra insatser. För att mm. folk ska bli lugna. För att folk ska förstå, för att folk ska inse det här. Det, ja, för att de ska äh, tjacklar runt som yra höns utan huvuden liksom. Äh. Om möjligt. Om det... ja. ja. Och som sagt, det här har ju hållit på en stund längre än vad man tror faktiskt. Jag har gjort en liknelse idag när Rothschild tjänade lejonparten av sina pengar och när andra tjänade lejonparten av sina pengar. Och det får man väl säga att Rothschild i alla fall inte låg främst i kön. Inte ens, inte ens tidsmässigt alltså. Mm. Och läser man igenom de här breven som finns numera utgivna, för visserligen på latin och så också, för extra krångla till det. Mm. Uh. Då kan man säga att nu är det svårt att börja skylla på rymdödlor och annat. Det blir det faktiskt, trots att det står på latin till och med, för nu finns det år så kan översätta det. Mm. Om man nu inte behärskar latin och det gör inte jag. Ja, och den förra australiska premiärministern Paul Keating. Han, det här med Aukus alltså. Mm. Han är inte helt imponerad. Nej. det men det finns ju finns det ju sådär. Och, och, men det här är märkliga grejer hörru. Det, med, med, det har med Five Eyes att göra de här grejerna. Oh, oh, mm. Jag vet inte. Det fanns ett sjätte öga där kanske också. Kanske. Mm. kanske. Men det, det var inte så speciellt i ögat. Nej. Mm. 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 Alla, alla de här militärbaserna. Ja. Men jag vet inte. Det är konstigt alltså. Det måste man ju... Och du menar de där ryska militärbaserna som täcker hela jordklotet nästan? Ja. Mm. Mm. De menar jag. Precis. De, menar jag. Ja, mm. men de är ett led i Rysslands mm. erövringsförsök av hela mm. planeten. Och en avklassad officiell rapport från 53 avslöjar att sionismerna är imperialism. Det är ju en sanning med viss mm. modifikation skulle jag säga. Man skulle säga att Sionismen har varit verktyg för den djupa staten i alla fall. Mm. För det är nämligen som Benjamin Netanyahu har sagt att Israel har aldrig styrts av någonting annat än den djupa staten. Någonsin. Helt korrekt. Mm. Och roten till det onda ligger till grund för det här alltså. Det vill säga Sykes-Picot avtalet eller doktrinen då. Mm. Med påföljande fred i Lausanne. Osmanska rikets slutliga sönderfall. Mm. Ja, jag tror vi har varit inne på den några gånger. Ja, no, någon gång har det väl nämnt det tror jag. Ah, ja, faktiskt mm. alltså. Och finns... Jag vet inte vad som finns kvar att säga om det där, vad fan. Nej, alltså det, det, det är ju mm. som det är naturligtvis. Och sen, en, en avhemlig, en, en avklassifierad i rapport från 53 avslöjar att zionismen är imperialism. Liksom. Men vad fan, både CIA och sionismen oh. är verktyg för den djupa staten. Mm. Det var blind, är bara liksom på det sättet va. Oh. Men visst, fine. Vi kan säga alltså alltså så. Låt sionisterna få kontroll över de djupare kärnverksamheterna så fint. De ska nog fan bygga imperialism så också. Ja. Men nu har inte de det. Det är inte de som har kontroll. De har aldrig haft. Nej. Aldrig någonsin. Ja. Vilka jävla blodslinjer de än ja. år. Och USA kommer officiellt dra ut trupperna ur Irak då. En full withdrawal of US forces och mm. efter blyga 21 års ockupation. Mm. Mm. Kan nog vara på tiden kan man nu. Ja. Med svenska mm. försvarsministrar och allt vad det varit. Ja Med Men Sverige har svensk vi. Mål... Ja. Så har svensk målangivelse också vid invasionen för ja, Ja. Och Libyen hade vi också målat Givetvis mm, Det var väl något med mm. hemligheter, han visste väl något han? Något var det, jag menar, det måste ha varit någonting för, för första gången på evigheters evighet så blev Sverige direkt inblandat i en väpnad konflikt. Mm. Ja det där var konstigt. Mm. Ja. Det där var, någonting som var Antingen var det jävligt bråttom, det inte att på något annat sätt, eller så var det Menat att det där ja. ska sy sy synas senare, det vill säga typ nu. Ja men typ nu ja. Mm. Och en rad konkurser i Norrbotten och har lämnat flera bolag med skulder för nästan en miljard kronor efter sig. Mm. Ja, flera, det är sex stycken bolag är det, samma snubbe som har mm. ja. roddat alla sex. Det är gruvor. Mm. Mm. Undra om Atlas det... går finns inblandat. Undra om SKF finns inblandat. Under om finns inblandat. Man mm. vet ju aldrig. Mm. Nej, det, gör man inte. Mm. det är bara Jag inte. Ja, mer än hundra fordon som är borta. Det är stora rackare. Det där kostar flera miljoner styck också. Ja, ja, fordon. är ju inte mopeder. Utan det är sådana här stora gula grejer som Brömma gör mycket. <laughs> ja, men precis alltså. <laughs> <laughs> uh -huh. Uh -huh. Så ja, vad alltså, ska man säga, en av Sveriges största konkurser någonsin. Miljarder, en miljard. Mm. Upprörda skulderna. Ja, tänk här, flera hundra som har man... fordon ja, Tänk vad konstigt liksom, att man inte kan följa det här elektroniskt. Mm. Oerhört märkligt. Tänk om det var så att man kunde det, då kunde man ju ha så att säga låtit det här spela ut sig för att kartlägga hur rötan finns strukturerad inom de här branscherna. Det där låter som ett etablerat modus operandi. Ja det skulle det kunna vara. Ja, så här i för, för du, apokalypsiska tider. Du, mm. bäste man, var det inte förra gången vi läste någonting om Ja, där var AI i farten igen och hade pratade om Manhattan-projektet och ma uranmalm och såna här grejer. Och Det var ju då ja, Ait glömde bort det där med tungvattnet och Birkeland och alla andra och, och Lise Meitner och Ljungaverk. Och, ja, de här små detaljerna, Ja, Ja, precis ja. Uh, men jag fick ju ändå med en del tillräckligt. Ja, ja, jag ja, ju ja, ja, bra ja grejer. absolut. Men uh, det bara kompletteras ja. lite. Mm. Mm. Så. Ja, det här är ju konstigt alltså. Ja, det känns ju liksom för, för i de här sammanhangen så är det, ju, det är ju stora gruvor, stora maskiner, stor verksamhet. Det verkar som att Ja, Det måste ha funnits fint, fina utrymmen att göra en sån här, vad ska vi säga, en liten science op då, då eller? Visst. Ja, och de har väl nappat då eftersom det fattas en miljard för... Det ser ju så ut! Om det nu fattas med en miljard och ett hundratal och ett ja, ja, Och inget har av de gick, och spåra. de gick inte att spåra. Dem. Ja. De, bara, de bara försvann. Ja. Som vore de digitala pengarna nästan. Ja men precis och de går inte att följa. Nej det Nej. är ju så. Det finns ja det är ett... ju ja, Det är bara att lägga ner skiten ja, ja. ja men precis alltså. Vi kommer nog få höra mer om det där, då. Ja men det verkar ju nästan så alltså. Mm. Precis som Skifru. Ja. Och... Oh. Det finns en del där uppe i norra delarna i Sverige som vi kommer att få höra Ja, jävlar. faktiskt. Alltså. Helt jävla säkert. Är det så? Ah. Paolo tycker så här. Antingen ser vi detta som en isolerad händelse eller så är det en svamp som är en del av ett mycelium. Mycelium mysel, kan jag säga. Som ja. vi kan kalla för eh, brädstapel heter det Men hashtag då institutionaliserad korruption. Ja, det kan man ju säga faktiskt. Mm. säger jag inte emot. En ny dammlucka vi misstänker Ronny Olsson. Mm. Så kan man också uttrycka det kanske. Ja. Mm. Man vågar inte nämna namnen på företagaren eller företagen. Mm. Nej, jag har inte sett Nej, ja, men det, det. finns på, och, och Jonas, Jonas, ja precis ja, exakt. Ja. Mm. Men det är ju lite roligt. SVT har sökt huvudmannen och även då han naturligtvis. Alla vill ha kontakt med honom. här de kan inte hitta honom. Nej, nej. Inte. Nej, nej. Borde han, jag vet inte, En räv eller en jordgubbe nästan. Mm. Ja. Det är ju Det kommer med. Ja, det gör det. Alldeles jävla säkert. Mm. Och det är lite fantastiskt. Ja. Det är klart. Och eh, Ja, vad ska vi säga? En av alla dåliga saker som Sverige alltid är inblandat i det är ju det här med genmanipulationer fertilitet, och fertilitetskliniker ja. till exempel och köpa och sälja barn och hej och liksom. Ja. Människohandel, alltså human trafficking. Det verkar ju vara... Liksom... Ja, det är liksom bortom... Men alltså när du håller på med genmanipulering och fertilitet så är det ju bortom människohandel på något sätt. Det är ju... Ja. Oh, mm. Det är ju människohandel men det är fan en helt sprillans ny dimension. Alltså. Ja det vill jag väl inte påstå. Pojkarna från Brasilien, Ira Levin. jag eh, men allmänt känd sådär liksom. De ja de ja, de ja. nej fin... men alltså ja, men och, och, är, ja. och går man ner på det här så var det de här forskarna i alla fall som höll på med de här avarterna av vetenskap. Då. De... Och det här är ju fortsatt och, och, och vi ska väl inte glömma bort då vilka som är marknadsledande på planeten när det gäller handel med fosterdelar och foster och såna grejer. Genterapi och... Ja, ja det är liksom allt ifrån Crispr till Alva skulle man kunna säga. Mm. Det kommer la mer om det också. Och Gunnar han hade ju the negro problem och, och så falla tillbaka på som kvalitetsstämpel. Så vad fan liksom. Ja, mm. Myrdalen. Ja, Gunnar och Alva var ju vad de var som folkhemskonstruktörer ur det sociala Märkliga, interiörskonstperspektivet. Ja, precis alltså. Mm. Och det här har väl pågått en hel del av i Sverige då. I i, ja, ja. i i den regi, i sån region ja. alltså Sådana här fertilitetskliniker det finns nog en hel del. Ja. Mellanraderna av läsare helt enkelt. Ja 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 jag Det ja jag, vet inte. jag hela vägen bort mm. till Vipaholm kanske. Ja du, det törs jag nästan garanterat att det gör och det låstes nog in en annan politisk människa på de här ställena också för de hölls ju trots allt med egna kyrkobokföring, kyrko, egen kyrkobokföring. Och det var ju praktiskt som folk skulle ta sig ut ur... Ja, ja det är alltid praktiskt att ha en egen kyrkogård man kan gräva ner ja, ja. Så är det. Undrar varför de hittar så mycket massgravar och grejer överhuvudtaget. Men frösen lär var... Fruktansvärt illa just nu tror jag. Mm. Okej. Och som sagt det kommer mer. Ja det verkar för kommer vidkommande vara på så vis att det inte bara kommer mer. <laughs> det kommer allt. Ja det verkar komma både jag lite mer andra här nu. Mm. Just det. Och som sagt det kom total överraskning då och det är ingen som har påtalat det här sedan länge. Och, och som ja, reservare och gammal bevakningsföretagare. Jag till och med håller på med faktiskt polischefsutbildningar i Norrtälje en gång i tiden och sådana här grejer också. Så. Och jag kan konstatera att de här organisationerna är numera mycket Pride-inriktade när det kommer till den reguljära verksamheten för militärerna. Alltså, och, och, ja, och, och den polisiära verksamheten den verkar ju åtminstone Stefan Holgersson och, och likasinnade eh, sätta vissa frågetecken kring alltså. Och, och det kanske behöver rensas upp det här alltså. Kanske det du. Ja. I kärnan av en djupa staten. Kan det behöva rensas upp i det området? Mm. Kanske. Man skulle ju kunna säga så här där med inför ett gendarmeri som man gjorde i för, för, Iran. Ja, Iran till exempel. Och det det vad gällde att hålla ordning på alla jävla stammar och skit alltså. Och, och det var väl handfasta metoder. Men det behöver ju inte nödvändigtvis vara eh, av onda att man slår småpåvarna på fingrarna när det gäller hur de beter sig. Nej, det behöver Utan, det det, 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 beror, ju, ja, det beror ju på liksom vad är syftet det är. Syftet med att de ska rätta in sig i ledet. Med, med, med så små och enkla metoder som möjligt och där ingår inte muter till en själv alltså. Det har inte med sakerna att göra. Utan det här ska vara så säga, en öppen transparent grej. blir som fotbollsordföranden tycks ha älskat. Och, och så, ah. och, och, och. Men sanningen är väl den också att jag tror att till och med betalningarna för fotbollsförbund eh, går att spåra. Ska man nog inte utesluta att det är ja. möjligt att göra. Ja. Ja, och tittade man på den Netflix-dokumentären om det här så, så det var ju otroligt det måste ju ett otroligt fint tillfälle så här efter OS. Och, för nu har det väl rört sig en massa pengar i de sammanhangen. Ett svenskt gendarmeri behövs vid upplopp och det kan man väl säga. Det behövs väl kanske inte bara vid upplopp. Det kan ju vara i en rad andra olika sammanhang där man så att säga, i, inte främst ska låta polis, de polisiära verksamheten hantera det där. Och, och, och det måste kanske vara lite övergripande. Och de svenska verktygen för brottsbekämpning är förlegade och måste förnyas. Det kan man nog fan säga skriver Magnus Lindgren, generalsekreterare för stiftelsen Tryggare Sverige, på DN Debatt. Och sen ska det väl finnas något eh, övergripande internationellt projekt som samverkar med det här. Och, och då kanske man ska ha det här Non-Violent Project inom ramen för FN. För FN verkar ju få på skallen nu ordentligt alltså. Mm, mm, mm. Ja, så det kanske är en bra grej att samtidigt som man eh, att säga revolutionerar eller kanske att säga men reformerar FN. Reform, ja, ja. Ja. Och, och så kanske det är i, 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 ö, i samband med det läge att se över det här. Hur fungerar det här i Sverige? För, för är det de, någon gång det är läge så är det väl då. Ja, men så kan det, det nu, och, liksom. och, ja. Vem vet alltså. Fan, är det inte läge för att ha ett avtal mellan statsmakten och befolkningen gällande vilka... Ja tack. Och, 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 ja vad ska man säga? Liksom, på något vis. En slags konstitution nästan. Ja, just det. Där <laughs> hade du ordet ja. det hade vi ordet ja. Det är något som en bra grej. Ja, nu, nu är det någon, någon som slänger biltelefon och datorn och sådär. Vad <laughs> de trögar sig liksom. Ja, ja, nej, men det gör vi inte alls. Vi, vi skojar. Nej. Det. Ja. det är måndag, i ja Ja, ja det är, det är, det är Den här lirande Lindgren här. Han efterlyser inrättande av en kommunal polis som kan bygga till i lokal samhället. Ja, det, det kan ju vara en fin grej, alltså. det, det håller jag med om. Alltså, det, jag har ju, det har ju varit så att lokalkännedomen är, är bra och så vidare. och Att kommunernas säkerhetsorganisation utvecklas... Det är i kommunerna som regeringens huvudsakliga paradigmskifte måste få sitt genomslag, och det är i kommuner som slaget om säkerheten och tryggheten står. Och det är naturligtvis sant. Det är någon form av geografisk plats alltid. Mm. Det, det måste man faktiskt ha klart för sig. Ja, ja, ja. ja. Det, och, och, det, det, det är en konstant det är Och sen måste det finnas någon form av övergripande resurs i det här. Den här övergripande resursen är, är då till exempel ett sånt här gendarmeri, ett svenskt gendarmeri. En typ av militär polistyrka som finns i flera sydeuropeiska länder. Det bör bildas för att kunna sättas in vid upplopp och större händelser. Och då ska det bestå av människor som har någon form av erfarenhet i de här sammanhangen. Det ska inte bestå av dem som har gått på någon mm. jävla skola för att lära sig någonting som har haft helt andra syften mm. än vad det här ska ha. Det går inte alltså. Faktiskt. Och sen får naturligtvis den då militära polisiära styrkan ha. Eh, ja, det måste vara transparent och framförallt då från de överstatliga organisationerna som måste mm. faktiskt finnas för att kontrollera att inte det här Ja, blir svenskt av hela soppan. Ja, inte blir svenskt igen. Äh. Så den materiella egennyttan fortsätter att leda. Det... Ja, men så. Mm. Ja, och eh, Oldelius han undrar om man inte bara kan använda sig av Irans. jag det tror jag inte man kan göra. Det var nog inte skapt riktigt med den tanken. Men, men i alla fall så Tanken är, är bra och, och mm. jag tror man ska ta fasta på det här alltså. Och, och ja, Rikspolisstyrelsen, någon central förvaltningsinstans. Som bedriver hur mycket polisiär verksamhet då i förhållande till hur många poliser det faktiskt finns numera och, och hur många brott som klaras upp och så vidare och så vidare. Det, I den meningen så måste man i alla fall ge Holgersson en viss krädd för att eh, ja, det verkar inte ha blivit så mycket bättre trots en oändligt större, mycket större resurstilldelning av någon, annan, av någon anledning. Det verkar ha blivit mest andra grejer. Alltså. Ja. Ja, konstigt Ja, ja. Mm. Det blir lätt så när det är institutionaliserad korruption som gäller. Ja och Men eh, Ian frågar om inte det här är en återgång till hur det var innan nedmonteringen av polisen och omorganisationen började i mitten av 80-talet. Eh, mitten, slutet av polisreformen där och, och ja, det kan man ju faktiskt fråga sig. Och, eh, många tyckte ju det här kom mycket sämre redan då, men nu är de borta. De, de som är nu, de har fan ingen aning om det där liksom. Nej, nej. Eller hållare, håller jag har ja, någon vän från Uarna utanför Göteborg. Mm. Och jag med, han, han, han är väl tio år äldre. Och han alltså, sa det, men det, det hade de ju lokalsnutar. Han var de ute där och gjorde något bus och då fick de en varning. Nu åker ni hem killar. Nästa ja. se jag er igen så blir det någonting. Ja, men då åkte de hem. Man. Ja. Men det, det spårar ut till slut också naturligtvis för det, allting slutar ju med att de ju polisbilar och sånt när poliser ringde ut på öarna. Det var ju inte lätt för dem att få uppbackning. <laughs> de var uniformerade. De sjöng väl på bärgaren och sådär. Ja. Det, det spårar ju naturligtvis men... Ja just det, andra de kände liksom, lokalsnutarna och snutarna kände ungarna. Liksom, jo så. men alltså om man nu säger att det är strid eller vad man ska kalla det, kamp eller vad man kallar det, vad du vill, alltså, det är någon form av mm konkurrens mellan det kriminella och polisen då kan man säga. Mm. Mm. Och, och då är det ju trots allt så det är hyfsat viktigt med lokal kännedom. Ja, best, best. Och, och så vidare i de här Det är alltid så och, och man kan mm. väl tänka sig någonstans att eh, man kanske ska känna sin fiende lite grann också sådär eller sitt motstånd. mm, mm. Men när det här då har kommit, blivit tillräckligt sofistikerat så då, då kanske det är dags att istället så att säga om vi kanske inte ska lösa det här våldsvägen. Det verkar ju det är tämligen opraktiskt för ena parten lär ju liksom bara ta i då. Det blir ju så. Och skulle du ändå vinna alltså, så man, de kommer de att vara fortsatt sura och ruva liksom tills de kommer igen igen. Mm. Ja. Och det är klart att har man då ett gendarmeri man kan kalla in sådär. Gjuta olja på vågorna. Ja, om inte annat så kan man ju gå in med ja, reguljära insatser helt enkelt. Och förklara liksom att nu backar ni undan bara. Mm. Vi har större pistoler än vad ni har. Mm. Faktiskt. Ja. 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 Det blir ju så med de här våldsbenägna som inte vill ge upp våldet. Det finns bara ett sätt att ta dem på. Ja, faktiskt. Så är det ju. Ja. Så är det ju. Men jag tror att det där med en sån här konstitution verkar rätt bra. Ett avtal mellan Samhället då eller staten? Ett samhällskontrakt som faktiskt går att läsa. Så vi har fan I 60 år har hört att det finns något som heter samhällskontrakt. Jag har aldrig någonsin sett det. Men, men det, det bästa av allting med det, det här samhällskontraktet är att det, det kan inte sättas inför någon domstol för vi har ingen konstitutionsdomstol. För vi har ingen konstitution. Jo, vi har konstitutionsutskott. Nej, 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 nej. Vi har ett utskott, vi har ingen domstol. Ja, <snall> <snall> så är det. Konstitutionsutskott mm. heter det. Ja, ja. Men det är också konstigt att du kan ha ett konstitutionsutskott när du varken har domstol eller konstitution. Hur fan går det ihop alltså? Alltså. Det gör inte det. Nej, det är nej, bara att konstatera asså, det. Ja, det är ja. det, det är ju så jävla dumt så att det är billigt och Man får vara jävligt svensk för att få ihop den här ekvationen. Jag, Jag såg sig. att våra norska vänner har börjat undra lite om det här med kungahusets, ja vad man säga, validitet brukar man prata om i mm. uh, olika... Littighet. Ja, precis ja. Mm. Det är kanske inte bara g 5 och. Det... <laughs> Kanske inte våra, nej. Ah, nah, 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 nah. Och jag, jag ska erkänna att jag är skitdålig för norska kung, kungahuset. Men jag utgår ifrån att det inte är någon större skillnad mot andra kungahus. Men det verkar vara vår sak det också det där med Norge Det är nog faktiskt så ja. ja. Hela Skandinavien verkar vara vår sak. Ja, av någon anledning. Mm. Sen oh, det... De, verkar det som du de har försökt göra hela världen ja. till vår sak. Och sen vet du vad, vet du? det smutsiga fusket på OS. Tänk alltså hur du det kommer fram nu. Alltså jag som håller på att tjata om det här med att det mörkas och trixas och fixas och så. Alltså. Mm. Det verkar ju ja, det var... jättemycket så. Ja, visst. Ja. ja. Verkar det faktiskt. Och, och, men det är ju tur att det bara är tyngdlyftningen som... OS en ja. gång var fjärde år och så bara på tyngdlyftningen. Ja, precis. Var ja. det inte något det kommer, alltså, men det var höjdhoppare någonting. De bestämde sig för att nej, vi nöjer oss här så tar vi guld bägge två. Ja, men så ja, precis. Mm. Gick du att spela på det förresten? Det tror jag inte. Det... Nej kan jag inte tänka mig. Det här är det första OSet som varit helt mm. spelfritt. Enligt initierad källa så gick det inte att spela på judon på OS. Men på VM och EM och sånt där, då har det gått bra. Alltid. Ja. Okay. Ja. Det var något konstigt där på VM fick jag höra att det var någon konstig bortdömning av någon ryss där och så ändrade de så Mm. Ja, dömde då till fördel för ryssen istället på något. Jag fick en poäng och då blev det oavgjort och då fick båda guld. Det <laughs> var praktiskt, alla vinner. Det är, ju bra. Mm. <laughs> det är ju själva vitsen med OS och så. Vi ska ha så många vinnare som möjligt. Ja, ja. Förutsättningarna är enkla, lyft så tungt som möjligt. Ändå presenteras 17 kostymklädda personer innan OS-finalen i damernas 59-kilosklass som ska se till att tävlingen går rätt till. Den här eftermiddagen avlöser de olympiska rekorden varandra i arenan som har byggts om från handboll till att lyfta tungt. Publiken jublar när Mattias Sasser från Marselöarna lyckas få upp 94 kilo i rykt och efter två misslyckade försök. Titta bara på det här, säger hon och pekar mot de fyllda läktarna. De älskar republiken. Alltså. Bakom kulisserna har personer blundat när sporten gått allt annat än rätt till. Det är en av idrottsvärldens sämst bevarade hemligheter. Doping, korruption och tyngdlyftning går hand i hand. Ja, men det är ju lite som brottning och alla andra sporter faktiskt. skulle man säga. Fotboll kanske vi inte behöver nämna. Jag vet inte. Det har i alla fall inte gjort såna här långa Netflix-serier om lyftningen så jag vet inte hur man ska se på det där. Det kanske kommer. Ja, på scen vid och sträcker både Tarek Abdelazim från Egypten och Sanguen Geon från Sydkorea armarna i luften. De ler stort och ser rörda ut av publikens jubel. 12 år efter OS i London har de tilldelats OS-medaljer efter att deras rivaler åkt dit för doping. Ja. Konstigt. 34 tyngdlyftare från OS i London och Peking har fått sina medaljer fråntagna i efterhand. Och lagom till spetsen i Tokyo, i Tokyo kunde ITA, International Testing Agency, peka ut 146 olösta dopingfall. Jag blev inte hudding avstängt där jag för mig för att de hade fifflat med dopingtesterna. Var det inte så? Det så var det nog så. Jag skrev ampra mejl till några stycken, typ som Christer Pallin och Mats Garle och de här och frågade hur det här kom sig, men det varit inget svar, faktiskt, konstigt nog. Garle var chef för laboratoriet och Christer Palin var en mycket... I-stadig i alltså, som var på RF, de var RF-jurist och... rf -Rix. Okay. Vi hade mycket med varandra att göra, kan jag säga. Ja. Det tror jag. Och det var i såna här sammanhang också. Vi hade tyckt olika om mm. precis allting, allt, det skulle man kunna säga. Det <laughs> <laughs> Jag minns inte att vi tyckte lika om någonting, alltså. <laughs> <laughs> ja, det är ju finnande. Ja. ja. Ja, det är jävligt konstigt. Mm. Ja, det är ja, ja, man måste ju veta vad man håller på med. Så där, så det är viktigt. Det är ja. en fördel, ja. Ja, så, mm. ja och, och året innan hade alltså tyska tv-kanalen ARD kunna avslöja liknande uppgifter. Ett decennium av fusk och korruption kom upp till ytan. Decennium. Man bara, jaha, okej. Det har väl hållit på längre än så? Ja, men typ. Alltså. Ja, visst, alltså. Och, och det här är ju, ju som en grundsport alltså sen 1896. Alltså, så där. Så att det, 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 det kastar man inte ur det, det, det är inte volleyboll eller vad fan det heter, såg att eh, nej, nej, något heter nej, nej, nej. nej, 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 nej. Jag vill inte ens riktigt vad det är alltså, men ja, det lät ah, inte som jag vill veta det heller. Ah. Ja, nej precis. Mm. Aha, det internationella tyngdlyftningsförbundet hade i vissa fall aktivt mörklagt doping. och, och ja, vad ska man säga det har ju alltid varit en kamp inom de här verksamheterna. Det här, några har tyckt att det ska vara på ett sätt och andra tyckte att det ska vara på ett annat sätt. Och sen har man så att säga kört. Det har ju varit oerhört komplicerat med alla de här skenheliga jävlarna som Arne Junkvist och så vidare. Och, och när det nu visar sig då att Palino de, ja eller hur ska vi säga Galo och Palino-gänget och där, har, har hållit på att mickla med testerna så mycket att de blir avstängda Huddinge. Jag menar hur Ja, det är en helt egen dimension på fusken. Alltså. Ja, det är som jag berättade för, förut någon gång. Att det, när man upptäcker då det här, liksom, att det är de andra i, i sporten då, som man håller på med som ofta tipsar in då på det här. Ja, men det är ju som de här jävla hormonförsäljarna på 80 och 90-talet. De köpt, gick ihop de här stycken och så köpt, köpt, köpte de jättemycket. Det lass, eller jättemycket. Alltså Janne Preppen där OS 88 och, och, och sådana grejer. Men han var väl inte riktigt sån så, som en del andra. Speciellt företrädesvis i Stockholm. Då. Utan de ringde ju snabbt in tips på de andra som har varit med och köpt. Alltså. Mm. Så blev de ensamma med försäljningen helt enkelt. Det är svenskt. Ah, ja, Alltså det, det är ju som man bara, vad fan är det här för jävla skit liksom. Man kunde bli trött på det där för mindre än så kan man säga. Mm. Och, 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 och sen ska halva gänget då då liksom hålla på och sätta dit de andra på tester och sen åker de fast själva för doping då. Flera gånger dessutom i några fall. Det är ju, man bara liksom vad är det här för jävla muppar? <laughs> jävla karlankar Ja visst. Ja. ja. Ett decennium av fusk liksom, och det håller på sedan 1894. Men det var först sista decenniet mm. det liksom. Ja, sig. Mm. Ja. Det internationella tyngdlyftsförbundet hade i vissa fall aktivt mörklagt. Alltså, ja. Ändå trävlas det vidare i världens största scen. Louis Chefan drämmer 134 kilo i backen när de säkrar guldet till Kina <hör> i Paris. <hör> Jag hoppas verkligen den blir kvar. Även efter Los Angeles 2028 säger Sasser. tyngdlyftning är en klassisk sport som funnits med i OS-programmet sedan 1896. Den beskrivs som oåtkomlig. Och, och jag tror att det är liksom lite av så man får se det. Jag tror att det här måste nog hanteras på något annat sätt alltså. och, och så vidare. Men plötsligt var sportens OS-framtid hotad. Efter avslöjanden om hur sportens egna förbund arbetade för att mörklägga doping var Internationella Olympiska Kommittén pressat att agera. Och det kan man nog lugnt säga att... Ja... Jag känner ju någon som har varit läkare för Internationella Olympiska Kommittén och så där. man lever inte längre förresten. Och, och, och så där. Mm. Och, och som sagt, det här är ingen homogen värld på det viset. Alltså, det är väldigt många läpparnas bekännelse i de här sammanhangen. Och, och väldigt lite sund moral i botten. I grund och botten så handlar det om konkurrens. Vad fan kan man mm. förvänta sig? Ja, ja, precis alltså. Mm. Och i slutet av 21 meddelade IOK att tyngdlyftningen inte kommer att finnas med i Los Angeles 28 om inget så det, det, ja. Det måste framgångsrikt ta i tur med en historisk användning av doping inom sporten och, och, och säkerställa dess integritet, skrev IOK då. Mattis Assers har tre träningspass om dagen, eh, skulle, med, ja, tre pass skulle i så fall kastas i sjön. Om de tar bort tyngdlyftningen från OS skulle det vara väldigt sorgligt för många av oss. Men jag vet att många kämpar för att det ska fortsätta vara en olympisk sport. Och, Ja, vi har jobbat för just det här år efter år för att representera vårt land på OS, säger hon. Och rykte är alltså återställt nu och 22 stängdes idrottsmännens skiljedomstol av tyngdlyftningens mäktigaste man på livstid. Tamas Ayan var medlem av IOK fram till 10 och hade representerat IOK och internationella antidopingarbete och var en del av tyngdlyftningsförbundets toppskikt i 40 år. Eh, samtidigt möjliggjorde han fusket som har smutsat ner sportens rykte. Och, och det är han ju inte på något sätt ensam om. Tamas alltså. Ayan ja, har suttit 40 år liksom och det har fuskat, så, Men då har man ju mm. inte motverkat det är helt enkelt. Det är... mm. Med nytt styre kunde tyngdlyftningen återta sin plats på OS. Mindre än ett år efter att sporten blev utkastad var den tillbaka in i värmen. Och Antidopingansvaret ligger nu på Ita. När VM avgjordes i september var alla tester negativa. Mm. Så ja. bra! Så bra, ja precis. Ja, visst. Det är toppen mm. faktiskt. Och Frågan är om något kan hota tyngdlyftningen. Skandalbossens ersättare Mohammed Jaloud är i alla fall nöjd. Tyngdlyftningsryktet är återställt och ses nu som en viktig spelare i den olympiska rörelsen. Ja, jag tror inte framgången, vägen till framgång går riktigt den här vägen. Alltså, nej. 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 Det får nog bli en gir på det där. Mm. Och det blir väl jättelätt med genmanipulerade... Mm. Ja. Jända illa som du var inne på men en gång ska det här spektaklet fortsätta. Så ett tävlingar, idrott så får släppa allting fri, låt Folk göra Vad fan de vill med sina kroppar så får man se. Ja. är liksom. Ja. Och så får man se vilka sponsorer som vill betala för vad och så vidare där. Ja visst. absolut. Men men får kan... ju jävla pigga folk är på att sätta pengar liksom de inte vet, Från gång till gång var vad lirarna har stoppat i sig vad kan prestera. Men i det sammanhanget måste man väl nästan se det här lite mer ur ett större perspektiv. Jag tror att det här med samhällets insatser för eh, idrottsvärlden och... och ja. så vi ser det ur samhällsperspektiv så är det den här med bröd och skådespel. Det ska hållas på ett jävla minimum, punkt slut. Men så är ja. Mm. Mm. Faktiskt. Och när det gäller att hålla då kroppen igång eller så att säga funktionen. Det är en helt för, annan sak. Ja, uh, den biomekaniska organismen mm. där då, då. Då är det någonting som måste ligga på individnivå alltså. Kan inte ens ligga på någon annanstans. Det är bara individen som känner hur det känns i dess egen kropp. <laughs> det är så. Och det vill jag bara ha sagt nu till publiken här nu. Och, och, det är stort alltså. När en sån... Klart det. Alltså fullkomligt maniker på att och hålla på med sina muskler. Alltså som kon nu med det påståendet. Det måste jag säga. Nu kan, inte, nu kan inte någon i hela Sverige komma med en enda bortförklaring. Så är det. För de alltså. ja. Det Jag har sagt det förut, det verkar som att det finns två sätt att gå igenom livet på. Det är med träningsvärk eller motträningsvärk. <laughs> ja. Men verka ska det fan göra alltså. Ja men så kan ja, man ja. säga, det stämmer, det stämmer. Det mm, stämmer. ligger fan av i det. Ja. Lite, lite sådär att komma på det i 60-årsåldern faktiskt. Men. Ja. Ja ja mm. men det, det kom spå så mycket så här. det kom, har kommit spå nu ja. att eh, i en rapport att majoriteten av svenskarna vill ha riskera livet vid, i händelse av krig, alltså ofred. kan mm. jag sova och då En majoritet av svenskarna vill ha riskera livet för Sverige vid en händelse av krigsfara eller krig. Men många saknar grundläggande kunskaper om vad som förväntas av dem och vad som gäller då. Det slår Försvarsmakten fast i en ny rapport. Och alla mellan sex, 16 och 70 då har någonting som heter totalförsvarsplikt. Och man är, kan då kallas in och hj få hjälpa till med vad. Vad var den lägsta åldern, sa 16. Se 16. Mm. Och, och man, man, man kan ju säga så här i det här läget då att om Sverige skulle hamna i ett sådant ofredsförhållande då. Mm. Då, då kan man ju säga så här då kommer inte folk behöva fundera så jävla mycket på vad de ska göra. Nej, det kommer bli mycket tesakt troligtvis. Mm. Och har man inte mm. visat sig mogen och fatta några egna beslut värda namnet, ja då lämnar man inte heller få fatta några egna beslut. Lite solen av visst. Ja. Så ja. mm. kan man Faktiskt. Vara... Mm. Ja, men sen är jag också med villig att riskera livet för händelser av krig. Så. För, för, för Sverige då alltså. Men vad fan vad är då Sverige för något? Mm. Jag är inte villig att riskera livet för den här jävla statsbildningen som går under namnet Sverige nu. Det kan jag säga med en gång. Inte en chans i helvetet för det är att jag står upp för det som det här landet har representerat nu i seklet. Jag är villig att dö för att det ska ändras. Ja, precis. Så det kan jag. man säga. Ja. Mm. En majoritet av allmänheten skulle vi hända av krig, eller i händelse av krig eller krigsfara kunna tänka sig och bidra till det svenska totalförsvaret på något sätt. Drygt hälften, 51 procent med fara för livet i en icke stridande roll alltså. Men få, var fjärde person, 24 procent kan tänka sig en stridande roll med fara för livet. Här märks också en tydlig skillnad mellan könen. 39 procent av männen enligt undersökningen skulle kunna tänka sig en stridande roll och endast 8 procent av kvinnorna och det här är ju lite sådär speciellt alltså. Då kanske man som kvinna ska vara lite återhållsam med vad man ska så att säga, pyssla med för typ av ja, kinetisk militär verksamhet. Behöver man inte uttrycka sig så mycket, har man inte någon större idé om att man tänker bidra i det där så då är det klädsamt så... att inte uttrycka sig så mycket. Jag, jag, såg, jag såg en jävla vrå på X igår faktiskt. Det var någon sån där kvinnoskottkvinna som... Mm, mm. Sådär... Eh, ja, ironiskt då skriver, skrev i stil med att Åh vad jag saknar tiden när kvinnan skulle vara hemma och sköta barnen, laga mat och hålla käft. Typ liksom. Mm. Vet du vad svaret blev? Nä. Åh vad jag saknar tiden när männen gick ut i krig och dog. Det mm. <laughs> var ett jävligt bra svar. Men... Ja. Ja, och. och med det sagt så nej, jag tycker inte kvinnan ska sitta, vara hemma och ta hand om allt och hålla käften. Det är inte vad jag Om det är nu är någon som vill tro det. Mm. Skärpt beredskap är något regeringen kan besluta om vid händelse av att Sverige bedöms vara i krigsfara eller vid krig och konflikt i vårt närområde. Det är den lägre av de två beredskapsnivåerna. Högsta beredskap är den högsta nivån och råder automatiskt om landet hamnar i krig. Alltså och, och någon förklarar krig mot Sverige eller Sverige förklarar krig mot någon annan. Då, sådär. Mm. Ja. Men vi har ett DCA-avtal som ser ut som vi redan varit i krig och förlorade det. Ja. Mm. Och, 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 ja, och På något vis är det väl som så att främmande makt, det kan ju inte vara vad folk i gemen uppfattar det vara och, om den djupa staten existerar i det här landet. Och I stor omfattning. Då är ju det en främmande makt. även om det är... det i sig är känd liksom. Oerhört inhemsk och sådär men den är lik främmande ja. Mm. Den är ju främmande för samhällskroppen. Men den verkar ju existera om man ser till Hund Hultqvist eller Agrell eller... Uh, till den. och med vår statsminister nu och den formella ja, ja. ja, just det. Ja. Sakta men säkert så kommer det indikationer från våra folkvalda ledare om att fan det finns något som inte alla är riktigt medvetna om. Ja men så. Mm. Mm. Ja nej jag vet inte det där är jätteknepigt ju. Ja. <laughs> Absolut. <skratt> <skratt> och det här kommer då samtidigt som, här, som han står och ylar om att han vill ha ett gendarmeri här. Mm. Ja. Nu kommer hand i hand. Ja. Och Högsta domstolen i USA fria de här dömda för januari 6 stormningen då. Den är helt ogiltig alltså. Det nu har suttit 500 man ja, visst. Eh, i finkan för det där. Då. Undrar om det blir, skad, ja. blir det någon skadeståndsprocess kan det bli alltså? Kanske. De är ju lite småpigga för det är borta i USA. Ja men lite grann alltså. Och jag menar det är ju faktiskt några har sett i några år nu. Ja. ja. ja, ja visst, det. Alltså. det är ju faktiskt sedan 21. Här, mm. det ju... Ja det där är ju lite märkligt alltså. Uh -oh. Men alltså, domstolarna har friat dem nu? Ja och Donald Trump då, som... han tycker ju så att de skulle släppas omedelbart. Men ja, jag ja, vet det är klart att är de av domstol så det är klart att de ska släppas omedelbart. Ja men det verkar ju som att det... Joe Biden bryr sig inte riktigt och Kamala Harris bryr sig inte. Eller Nej, de får fan optik så de klarar sig där borta i väster. Det, får ja. Ja, det verkar det är inte det de bryr sig. De, de... de skiter i maktdelningsprincipen. Att den, mm. ja, den de skiter i verkstä... Den verkställande, verkställande makten har faktiskt att rätta sig efter den dömande makten i den meningen gällande lagstiftning. De kan liksom inte verkställa och skita i lagarna. Det går inte. Nej. Men, men, men det, det verkar precis... De vill verkställa och inte. Nej, det är, det precis. är så det fungerar. Eller ska ja. fungera, ska vi säga. Och, och han valspalten där, och, han verkar ju ställa till det både till höger och vänster. Alltså, när han inte... Så oväntat. Så, ja, precis. Han, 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 det, det var som vi sa, alltså. Det är, om det slumpar så han får tid. Han var som jord för att vila i frid, alltså, politiskt. De är till och Politiskt. Med... Till och med namnet som jag sa sist. Ja. Han heter Vals. Ja, precis. I rest my case. Ja. Och han mm. plattar till all politisk trovärdighet för, för kamelen och sig själv. Alltså. Men, men man, kamelens, kamelens omdöme, liksom. Politiska omdöme, mm. alltså. Mm. När hon ändå sätter igång en process och, och liksom... tar den här. Och nu vet ju inte jag. Mm. nu. Ja, och, och, och med avseende... Jag, jag blir inte mindre... Jag blir, jag blir nog snarare säkrare för varje dag som går att eh, kamelen måste liksom ha mm. det, där, men, det där hysteriska skrattet. Liksom. Det är ju värre kan, äh, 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 än han. Hon kan inte vara verklig. En... Nej, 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 nej. Det du var måste, svårt, du måste, måste vara det. Sen att hon har gängat sig i, i, in, i, in i smeten, liksom. det är en annan sak. Ja, alltså. Men... Ja. men, men, men mm. Det där hysteriska skrattet liksom och ordsalladen alltså. Och de här osalladerna ja, det, det är liksom... Mm. Nej. <laughs> ja. Nej. Ja, jag vet inte. Hörre. Det är konstigt. Nej, det är inte lätt att veta faktiskt. Men... Ja Det är ju liksom bara... Ja, det är ju bara att titta på optiken och se, går det bra för den här Ja det gör det. Men man, från... man är inne på de där tank tankarna man varit förut när det gäller Stoltenberg och WHO-chefer och fan och liksom. Fan de har suttit med sina poster hur länge som helst nu mm. inget bra har de gjort under hela tiden. För Nej utan, konstigt, bara dåligt sämre sämre. allting. Ja, ja. konstigt. De har bara exponerat skiten. Oerhört märkligt. Ja det är konstigt. Mm. Och... Mm. På tal om Sundsvall då höll jag på att säga, men det är ju inte det. utan Jo, det är det ju också. Men ja, vi är ändå inne på korruption. <laughs> ja, jo då. Men, men i alla fall, det var Titanic jag tänkte på. Och, mm. <clears throat> Donald Trump han hade ju upp den här donnans låt, Titanic-låten. Ja, just det. Mm. Céline ja. Och utan att fråga om lov, va? Och, och, och Det var ju lite fräckt, tyckte många. men... Vad var det här för nånting? Och, och vad är egentligen Celine Dion för någonting? och det Vet man det? eller hur, hur kan det vara? För det där med Titanic och, och hennes förlisning... och varför, hade, varför besökte den utställningen om Titanic Sundsvall av alla stora världsmetropoler på planetens yta? liksom? Var den på några fler ställen i Sverige? Den var i Stockholm också, va? utställningen? Eller var det bara Sundsvall? Eller? Ja, det vet inte jag i alla fall. Ja, ja, ja din, Den var i Sundsvall i alla fall och, ja, och det, ja, det är ja. relevans i vad du säger. Ja. Och, och Harland Wolf, den varvet. Mm. Och, och vilka var det som dog då? För Det handlar ju mycket om utställningen i Sundsvall. Om det. Och det, de här människorna som var emot då Federal Resource Reserves bildande. Mm. Ja. Som Men alltså vi... bildades på året efter förlisningen. Ja, just det. Det, det, det är så. Mm. Ja. Och, och kaptenen Smith där... Ja. Han körde ju Olympic också. Det gjorde han. Som fick in När hon i böjde och... Ja och som belöning så fick han ett nytt skepp att köra sönder istället. Det är inte så jävla ofta faktiskt som en skeppare efter en sån grej får ett nytt skepp, ett nytt flaggskepp. Och... Faktiskt. Nej men eller hur? Ja det mm. händer inte ofta. Ja. Det där var ju konstigt. Mm. Mm. Och... och... Federal Reserves roll. Då hade ju centralbankerna i Sverige, hörde jag på säga, men den hade ju funnits länge länge, då. Yeah, men, funnits länge. Men det visar sig om man slår ut det här då lite grann och tittar på när olika de här. Det verkar ju precis som att i samband med slutet på Napoleonkrigen mm. där någonstans så verkar det som att det blir någon form av renässans. Eller vet jag inte vad det, det, det centralbanker. kallas. Mm. Centralbankerna föds som Ja, hej vad det går alltså. Ja, <går> oh, många länder får helt plötsligt en obetvinglig lust att bli med centralbank. Den mm, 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 mm. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Och det är ju hundra år däremellan då ungefär. Ganska precis. Den här planeringshorisonten vi brukar prata om är ju någon som säger sig hålla, med, hålla sig med en hundraårsperiod. Ja. Minst mm, mm, ja, ja, och de här hundra åren de ja, planerades så. vem var det som... Ja, hur var det där egentligen? Vem var det som reformerade det tyska banksystemet som var en av förutsättningarna för att eh, världsekonomin skulle komma igång igen? Ja, ja häradshövding Laurentius. Mm, det Även det. kallad Markus Wallenberg. Ja, va? var det Ja, ja. Ja, ja, det var ju konstigt. Nej, precis. Ja. ja, jävla. Uta. Jävla. Uta. Ja, men han kände väl inga eh, eh, några såna här advokater i, i USA och så på Sullivan Krav Inte så många Ja, men två i alla fall. Och ja, det räckte kanske, ja, Men familjen har ju närt en tradition. han Nilsen där som bildade Alibaba med Jack Ma, han hade ju också jobbat på Sullivan Cromwell där. Mm. Men det var innan han jobbade på Investor. Ja, det var, så är det. Ja, det är... Det. Nej, men det är ju bara att tacka och ta emot när vi ja. får sådana tydliga kopplingar. Mm. Mm. Och när vi får sådana tydliga kopplingar då börjar jag, jag, i alla fall jag att fundera lite grann liksom, att de här fan. Är de så jävla arroganta eller är det riggat det här för man ska se det? Mm. Mm. Det är ju de två alternativen egentligen. Antingen är de oerhört arroganta eller så är det någon som har riggat för exponering. Det, känns, det, det var. känns lite så faktiskt. Mm. Mm. Det känns lite så. Men däremot så kan jag tycka att det är anmärkningsvärt. Eller Har, har de blivit tillsagda nåt? Ni säger inte, ni ska inte säga samma sak som de där. Det Det ska ni inte göra det är förbjudet för er. Mm, ni är för dumma i huvudet. Eller vad fan säger de som anledning? Vad ja, fan, fan säger man? Ni får inte säga det som är rätt. det liksom. mm. ja, var konstigt. Ja Plattko från Jadar växte upp här och ska dö här. Det handlar om Rio Tinto i mm. Serbien. Gruvföretag, och... ja. Gruvföretaget, ja. Men det, jag vet inte. Rio Tinto har hunnit sin 150-åriga historia anklagas för korruption, miljöskadlig verksamhet och människorättsbrott. Och, och jag vet inte vad jag ska säga. Jag har bara... det, är, det är en sökning alltså bort. det. Är... Ja. Bara att skriva eh, Riotinto, ABB, Riotinto, eh, Atlas Copco, Atlas Copco ja. Ericsson, Ericsson ja. SKF. No. Så det verkar ju ligga där i någonstans. Eller menar de att det här stora Tinto klarar sig utan de här småfirmerna? Det <laughs> <laughs> kan man ju undra. <laughs> Nej, jag vet alltså Såna här grejer påminner mer och mer om en skråplott. Nu tycker jag att man får sånt. Skrapar man lite så hittar man även. Ja. Priss i svenska. Och de här breven som Alva har skrivit, eller korrespondensen så finns det lite olika sådana här. Och, och, man kan ju konstatera då att när man läser det här så man kan tolka det här brevet som en del av en rörelse som strävar efter att överta makten i Sverige genom att kontrollera kungamakten genom inflytande inom akademin och kyrkan. Och Det ger onekligen en ny betydelse till metaforerna och de då dolda budskapen. I detta just kan brevet ses som en strate ett strategiskt meddelande mellan två medlemmar av en intellektuell och politisk rörelse som syftar till att påverka och kontrollera makten i landet. och, och Det här är en översättning då av brevet då till Jacob Lindblom, en kompis till herr Wallberg då på den tiden. Och det här är 1764. Och det här är långt och det är lite komplext sådär men jag, några passager kan vi i alla fall eh, konstatera här då att eh, det här med kossans svans sitter fast. i gör också ska man kanske tänka på. Det är ganska så <kan> man säga. <laughs> de flesta svansar plägar sitta när de sitter och sitter fast. Dessutom. Ja, men eller hur. Man tappar inte den ja. munnen och springer sig. Det är bara ödlor och sånt som gör det. Här. Ja, exakt. Men de tappar inte hela. Men inte det. tillräckligt stora. Det är inte komodovaraner som tappar inte svansen så där. Alltså. Nej, inte vad jag ja, vet. Inte kuklojder heller. Uh, en krokilojd har aldrig tappat svansen. Nej, det tror jag inte jag. <laughs> <laughs> inte av egen kraft i alla fall. Möjligtvis av någon annan. Det då, ja, ja det men precis. Ja, alltså. okay, jag vet inte. Ja. Och, och det, här, det här är liksom en diskussion om moral, om filosofisk grund. Vad vill man åstadkomma på kort och lång sikt? Vad måste man tänka på ur det perspektivet? Mm. Och Det är som sagt det var Jakob Wallberg som skrev det här. Och Sammanfattningen och denna tolkning och översättning blir brevet en djup strategisk kommunikation mellan två medlemmar i en rörelse som syftar till att manipulera och överta makten i Sverige genom subtila och diskreta medel. Metaforerna om Timoleon och hans handlingar används för att reflektera över egna ambitioner och metoder för och för att diskutera hur man bäst kan navigera maktens faror och möjligheter Författaren uppmanar mottagaren att vara lika listig och beslutsam men också vara medveten om de etiska och strategiska fallgropar som kan uppstå på vägen mot att uppnå deras mål. Och det här har alltså pågått i flera hundra år nu alltså? Ja, som sagt det är det från 1764. Mm. Det, kan man säga. <laughs> det är snart 300 år sen. Ja. 250 är det i att Och mer. Ja. Ja. Det är ju liksom... Mm. Ja. Och, och, det här och på med... den vägen är det ju, kan man ju säga. Mm. Och, och Rothschild spelade på det här med Waterloo och, och Napoleons förlust. och så vidare. Det handlar om informationshantering, det handlar om informationsförsteg. Mm. Och, och det är klart att, som jag brukar säga, då, Rothschild han gick ut ur det här när brevduvorna blev omoderna helt enkelt. Det var hans snabbaste. Lite grann så. Ja. Ja, det, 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 det är faktiskt värt att tänka på nu här. Det är väldigt värt att tänka på vill jag påstå. Mm. Ja. Och Bank de France, 1800. För att återställa förtroendet för franska banksystemet efter den ja, finansiella turbulens som revolutionens period då mm, hade ställt till med. Mm. Men du, nu har revolutionen för alltså. Hälsa! Jag vet, ja. Så kan du fortsätta läsa lite latinska brev från Wallberg. <laughs> kör. Ja, kör! Det här, det här är ju liksom... Nu finns det ju så lätt för alla att titta, på speciellt när AI finns. Det är ju bara att stoppa i de här texterna, man undrar vad det står för någonting. Och så kan man ju, man blir ju snudd på förfärad liksom. I den meningen. Mm. Och vad kan då telekomkontroll göra i det här sammanhanget? Ja, vad ska man säga? Battle of Waterloo. Faktiskt. Och historien om central banking in the United States. När började det där spektaklet? Det var väl inte... Det är tredje gången det här handlar om. Det verkar vara som man har försökt ta ha det där länge. Ja. Och, och kan det vara så att... Äh, äh, någonstans där i 7-9 någon gång kanske. Så ställde man till en krasch i, i USA. För att garantera då att det här inte skulle upprepa sig så... Mm. Det är ju tredje gången gilt nu alltså. Och Den röstade man till och med ja, dagen innan julledigheten. Alla redan hade åkt också, för skull. Mm. Alltså året efter Titanic hade förlist och motståndet hade försvunnit. Mm. Kände svenskarna någon som hette Warburg? Satt en Warburg rent av i svenska riksdagen tillsammans med... Ja. En Wallenberg kanske. jag vet inte. Arvid Lindman kanske. Jag vet inte det heller. Men, äh, äh. Ja, det är konstigt. Det verkar ju som att det här liksom... Och Lindman Han är amiral. Han verkar vara högerinriktad tänker man Ja, det vet ju inte jag. Alltså, men åh. Lenin gillar han ju i alla fall. Eller? Men jag förstod saken så att han gjorde det. Alltså. Vem han, gillar Lenin? Arvid Lindman. Ja. Jo. Mm. Mm. Jo. Det är ju konstigt med, med liksom, en sån figur. Att ah, han ger pengar till en sån som ser till att han får stöd. Ur ett politiskt perspektiv så är det jävla märkligt. Ja. För de är ju fan bittra fiender politiskt. Mm. Mm. De borde egentligen klösa ha ögonen ur varandra. Ja. Mm. Men det gjorde de inte. Men när han, den här Peter Schiff där som hade... Var det Trotskij de här som man hade på sin... Mm. Och, och tränade hade, var det så? Ja, ah, ah, visst. Så Ja, mm. ah, det. det där vet jag inte alltså. Och det var inte volleyboll de tränade utan, vad jag förstått. Nej. Mm. Och en video som visar ja, chefen för Nas Ukrainian National Guard, Pivnenko i, i liksäck alltså, har dykt upp i... Ja, ukrainska sammanhang och den publicerar jag inte. Mm. För det är givet att man får den nedplockad den artikeln så jag tog en vanlig bild istället. Mm. Ja. Nej jag vet inte, de verkar ju ha det var De sköt någon jävla Skander ja. uh, Det är vad och... som sägs i alla fall och ja. det kan ju vara så. Det behöver inte vara så, men det kan vara det så. Kan ju jag, vara är så. Jag, jag är böjd att tro att det faktiskt är så. Men... Ja, men det tror jag också. Jag vet ju inte. Det nej, det. det är inte jag heller. Men så, alltså. Och det finns inga ursäkter för upp upploppen. Men det finns förklaringar. Dagens Nyheter igår. Katrin Kilos. Ja, vad ska man säga, hörru? Man kan säga att hon har ingen tacksam uppgift som ska skriva i nej. media. Nej, precis. Och, och... Och... För lite mer ja, en månad sedan vann Labour valet i Storbritannien. De gjorde det på att bekräfta och kanske delvis exploatera britternas känsla av förfall. Ja. Eller är det så att Labourpartiet har varit genomkorrumperat hela tiden och det ska exponeras också? Det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så att det här med politik ska, ska exponeras. Att alla partier är genomkorrumperade. Det hade varit Nej, men det är, väl det de, är, är det inte det de är till för? Då? Att utgöra ett filter mellan Nej, väljarna och representationen? Ja, just ja men Om nu, om nu syftet med politiska partier ska vara samhällets bästa mm. varför finns det ens partier? Ja, ska det vara så jävla svårt att komma överens om vad som är bra för samhällets bästa, som är allas bästa? Ja, det är ju en sakfråga så det borde ju inte vara helt omöjligt. Ja. Det kan man tycka va? när man börjar fundera lite på det. Problemet ja. det är ju att folk inte så pigga på att fundera på det utan de är nöjda med att gå i sina gamla invånare ja. och då menar de mentala ja. också. Om inget händer är vi, är vi i termer av BNP per capita snart fattigare än Polen heter i valrörelsen för Labour. Men nu sitter Labour vid makten och det är det plötsligt Labour som måste hantera att Storbritannien som denna sommar har drabbats av de värsta upploppen på över ett decennium. Över 400 personer arresteras, 500 ytterligare fängelseplatser har gjorts tillgängliga redan sedan i tisdag så en del av de som har fängslats är barn. Efter ett fruktansvärt knivbord i Southport spreds i upploppen över landet. Det var falska rykten i sociala medier och den brittiska extremhögern som drev på. Men dessa upplopp inträffade inte i Cambridge, Windsor eller eh, St Albans. Albans. Trots att rykten på sociala medier naturligtvis även når till dessa vackert trädkantade gator. Nej, upploppen har skett på platser som Plymouth, Sunderland, Belfast och Stoke-it-on-Trent. Och det är ingen slump. Alltså. Belfast har förstås i, i sin egen dynamik. Då det är Nordirland, en region med en egen historia av våld och potatiskrig och sådana grejer. Nordirland är också en del av Storbritannien som har fått stora ekonomiska investeringar de senaste 25 åren. Pengar som har varit helt nödvändiga för att hålla fredsprocessen under armarna. De andra städer som har drabbats är dock alla i princip samma berättelse i olika form. Det handlar om fabriker eller varv som stängdes för ett par decennier sedan och nya jobb som kom i mest i form av osäkra anställningar på lager eller stora call centers. Den typ av fattigdom som existerar i de här fickorna av Storbritannien är en särskild sort. För några år sedan åkte jag med en av Dagens Nyheters mest prisbelönta fotografer till Plymouth i södvästra England. Sydvästra England. Fotografen som jag reste med är en man som har varit i princip överallt på jorden. Han skämtar till om att denna resa till Plymouth var den värsta i hans liv. Och inte bara för att han var tvungen att sitta sju timmar på olika tåg med mig då alltså, Nej, det kan ju vara en prövning. Kan man tro. Jag förstod mycket jag väl vad han menar. Den typ av fattigdom som existerar i de här fickorna är nämligen en särskild sorts. Runt 20 procent av den arbetsföra befolkningen i de städer som de senaste dagarna drabbas av upplopp är arbetslösa eller går på olika former av bidrag. För tio år sedan var det 21 procent arbetslösa i Hartlepool. Idag är samma siffra 23 procent. Ingenting händer. De platser där oh. upploppen har rasat de senaste dagarna var också de platser som röstade för Brexit. 2016. Mm. Ja, I folkomröstningskampanjen sades det att en brittisk skilsmässa från EU eventuellt skulle bli komplicerad. Det sades att det nog skulle komma med ekonomiska kostnader, men brexit skulle åtminstone leda till minskad invandring. Och det var själva poängen. Så vad händer då? Den brittiska skilsmässan från EU blev minst sagt komplicerad. Den kom definitivt med ekonomiska kostnader, men, men däremot ledde den inte till minskad invandring. Uh, Nettoinvandringen till Storbritannien 22 med en dubbelt så hög som året innan Brexit-folkomröstningen. Ja, invandringen till Storbritannien har faktiskt aldrig varit så stor som efter Brexit. Uh, det är det som är det har ni själva ironin. alltså. Uh, det verkar som om hon inte riktigt fattar vad det här bygger på för någonting och varför det blir så här. Hon, det är kanske inte meningen hon ska fatta. eller äh, äh. Det kan vara så också. Med andra ord är det inte konstigt att tilliten till det politiska systemet är körd i botten. Boris Johnson pratade om en nettoinvandring på 250 000 om året. Istället gick den upp till 700 000. Och den stora drivkraften är ekonomisk. Det behövs folk i sjukvården. Samtidigt som arbetslösheten i Hartlepool alltså ligger på 23 procent. Där har ni det ekonomiska problemet. Ovanpå detta har lönutvecklingen i den brittiska ekonomin stått still sedan finanskrisen 2008. Och att löner inte rör sig på 15 år, det är ganska unikt. Det borde inte vara så. Något är fel i tillväxtmaskinen. Eh, ja, jag vet inte. Kan det vara det vara lite finansiella systemets skuldmättnad som är ett problem, tror jag. Martin Oldelius är inne på det också. Är en ja, ingen ja, det kommer så ingen Sedan placerar myndigheterna asylsökande på billiga hotell i billiga lägenheter och i precis de områden som redan har hög arbetslöshet och hög fattigdom. Eftersom det är billigt och eftersom det inte Nämen. finns så mycket medelklass här så kan bli sur. Asylsökande som ofta är sårbara och traumatiserade blir därmed också syndabockar för ett stort samhälleligt misslyckande. Hotellen de bo på attackeras med våld och tegelstenar. Det finns naturligtvis inga ursäkter för den typen av våld. Men det brukar finnas förklaringar. Ja... Ja, men den har vi inte hittat. Det är ju som du, det är ju som du Martin, och Martin Oldenius, han skriver hmm, det kan inte ha med skuldmättnad att det göra det i alla fall för då hade ju skuldavskrivningarna stått som spön i backen. Ja. <laughs> ja, det ska jag nog dit. Och vad händer Lillius. med bankernas balansräkningar om man tar bort tillgångarna? Blir de bättre eller sämre? Jag tycker de blir bättre, men jag förstår ju vad du menar med det. <laughs> ja. Oh. Det, det är ju inte bättre för förtroendet för systemet, så kan man ju säga. Mm. Det är oh. ingen systemförbättring om det skiter sig där. Men för... Ju hur det systemet ska bort. Ja. Oh. Mm. Mm. Trumpkampanjen uppges vara hackad av Iran. Ja. Oh. Okej. Okay. <laughs> oh. Ja. Då kan man ju säga så här. Då är det definitivt säkert att främmande makt har intervenerat. Att om ja. eh, ja, man inte fattade det förr så nu är militären engagerad i och med det där. Mm -hmm. Om inte annat. Om ja, det är Trump själv. Det är, det är, ja, för det är Trumps läger som utser att vi är hackade av Iran. Mm. Eller, ja. mm. ska... Och vilka är det, man, det är som så... har hackat om det ser ut som det är Iran. Vilka kan det då vara du Irak? Ja, kanske. <laughs> Nej men jag tror det är kineserna i jag, jag tror det är gamla kända agenter ja. Mm. <laughs> så kan man säga. Mm. Och det var ju faktiskt kineserna i England. Så då var det inte. Ja. Mm. ja Ian tycker i alla fall att Iran är tajt sammankopplat med en frågetecken. Punkt under frågetecken. Sen är det nog det. Eh, sen nog är det något utländskt som, som på ett brutalt vis vill lägga sig i USAs inre angelägenheter alltid. Så kan det inte vara så, säger Martin för, för det utländska är en humanitär stormakt. Ja så är det naturligtvis. Men, ja. Ja, jag minns igår faktiskt eh, kom jag på att jag var inbjuden av Sveriges Radio att diskutera ekonomi på TV-huset med Daniel Sachs. Det ja, jag har jag har aldrig hört förut. Jo, det för ord för har det. du visst. Okej, okay, ja, men du har sagt så mycket på de här åren så jag kan inte komma ihåg. Ja, det. Men, men, och, och, och det var ju liksom lite udda sådär. Och... Man undrar egentligen hur det där kom Så Det här var det runt 2010 en gång. Okay. Mm. Ja. Vilket sommarrederi då? Liksom Vad kom det out of the blue? Bara kom, kom här och prata Ja, på Det så. var någon bekant i Frasse där som jobbade där. Och, och på. Så jag var ju där då och, och, och så. Tio, det är när du håller på med Socialdemokraterna och grejer och bråkar också? Ja eller? men då har jag nog bråkat klart då nästan. Nej, det kan jag inte ha blivit. Jag måste vara varit med där då. Det måste jag ha. Det ja, är den vi var Mm. mm, mm ja. <laughs> och, och... Ja... Då fick jag... Då de ändra på frågorna. slutade blev jag så irriterad så jag... Ja... Jag tog bullfatet och gick höll jag säga. Men ja... det sket i att? Ja, jag, det var ju helt löjligt alltså. Sådär. Ja. Men det, ja, men det var är ju lätt konstigt lätt. det där. Alltså när man ser det här måste ju, och då måste det vara helt klart att Daniel Sachs måste veta att vad Open Society var för någonting redan då. Han måste känt till den. George Soros, han måste känt till Mallock Brown, han måste känt till Smartmatic och Dominion mm. i det här. Ja. Frågan är om man tänkte stämma i bäcken eller bli tillsagd att försöka stämma i bäcken? Eller... No. Nej, vet. Nej jag vet inte. Tror du inte det då alltså. Det var för långt gånger redan då. Det visste ja jag. Det, det, det tror jag också. Ja. Och sen blev de naturligtvis inte gladare då runt 2016 när jag står på, på någon snöig terrass där och, och, och skriker att det är valfusk innan valet till och med. <här> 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 oh. Vad ska man säga? Vad ska man säga? Det, var, tyckte, det tyckte de säkert var jätteroligt. Mm. Det kanske inte tyckte det. det var så jävla dumt ändå. För det, det, De kanske är lätt beroende av att den här befolkningen faktiskt börjar begripa någonting också. Att det finns folk här som... Mm. Ja, det är lite också. så. Vi kan inte sitta och tiga för mycket i den delen alltså, när vi vet att vi, ja, vi har bilden, liksom. Mm. Mm. Då, då måste vi försöka driva framåt. Alltså. Mm. Ja. Det är ungefär som det här det lilla tilltaget med att offensivt gå in i Ryssland. Det är planlagt såklart. Man, man kan inte bara gå ja. dit och köra. Liksom. Då måste jag tänka Lite för hårt. Ja, då, då, då då, ja, men precis. Och, och då blir ju, då blir ju liksom frågan, är det liksom det ena eller är det, det andra? Det här, vem är det som har gjort det här egentligen, med vilket syfte? Hur, mm. hur blir den rättsliga... Grunden för det här, den här konflikten, eller vad man nu ska kalla det för då, hur påverkas den av det här? Vad, vad, ha, vad har egentligen Ukraina för rättskapacitet? De här legoknäktarna, De har, har ju ingen rättskapacitet alls. De är ju rättslösa. Det är ju faktiskt någonting som alla är överens om. Ja så, så hur blir det här egentligen? Vi kör ner en massa prylar dit och det är mest legoknäckteri, folk som... Så det är inte så mycket mm. reguljär verksamhet, det är konstigt. Ja. Märkligt, märkligt, märkligt. Vem vet, de kanske går in i Ryssland för att stanna där. Ja, men till och med det kanske. Mm. Ja, faktiskt. Och... och ja... Faktiskt alltså. Och mm. historien i Ukraina är väl lite svårt och, och, och liksom. Som sagt sista veckorna i veckorna nu då, då i, i augusti. Då, då blir det ett och så blir det ett race till i, precis innan valet alltså. Det mm. sagt. Ja, kan man nog tänka sig. Och vi kan väl tänka sig att det blir lite så här börskrångel nu i kombination med den här då. då och sen repar det upp sen. Och... Fyra, fem, sex veckor kanske. Och, och sen är det på ja. det pååt igen. Liksom. Mm. Mm. Jo, förväntar man någonting i den, i, åt det hållet i alla fall. Det är ja. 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 Vi får se om det stämmer inte. Jaha, Elena Panina, chef för institutet för nationella strategiska studier. Ja... Och det gäller ju så här, alltså, Kievs straff för invasionen borde vara en lektion för hela västvärlden. Alltså. Och, och är det inte Kiev som ligger i ruiner så kommer Moskva att ligga i ruiner om man ska hårdra det. Så det, det går liksom inte att... Och, och vad omvärlden säger, är det okej okay att Kiev håller på sådär? där? Och, vad finns det för möjligheter att utkräva rättsligt ansvar, eller ansvar på rättslig väg? i det här. Om, om, det, det, Ukraina är i själva verket är bara liksom en... Ja, vad man nu ska säga. Mm. geografisk yta. Utan... Mycket avgörs i Kurskregionen nu, inklusive den här frågan. Är det möjligt att gå in i en internationellt erkänd del av ryskt territorium med stora reguljära arméstyrkor? Äh, ja, inta ett par städer och döda civila i så fall. Vilka blir konsekvenserna av att man gör något sånt. Om det visar sig att den enda konsekvensen av utländska invasioner av Ryska federationens suveräna territorium är en långsam press av inkräkarna tillbaka över gränsen med hjälp av hastigt samlade enheter. Då kommer det att finnas mer än tillräckligt med människor som är villiga att göra samma sak i en annan del av Ryssland. Uh, Vad i det här fallet kom, kommer faktiskt att hindra Japan från att försöka ta sig in på Kyriljerna? Eller Kyrillöarna, eller Kuriljana heter de. Och, och Sakhalin, Finland från att invadera Kare, Karelen och Turkiet från att beslagta ett brohuvud nära Sochi uh, USA eller en annan stat från att ockupera någon ö i Arktis. Hotet om Rysslands vedgällningsanvändning av strategiska vapen mot huvudstäderna i de invaderande länderna, som har varit i kraft i nästan 80 år. Men varför skulle missiler flyga mot Tokyo, Helsingfors, Ankara eller Washington om Kievs centrum fortfarande är intakt och inte ett hårstrå har skadats från den militärpolitiska ledningen i Ukraina under två och ett halvt års krig? Det är ju jättekonstigt. Om vi inte svarar Kursk på ett sådant sätt att stänken och skriken från Ukraina blir hörbara i det hela globala västlandet, så kommer Ryssland inom en snar framtid att utsätta för tredubbeltryck tryck. Samtidigt kommer vi inte kunna förklara saker för vår egen befolkning och våra egna allierade. Och ja, alltså kanske till och med vårt eget folk. Alltså. Ja... Ja, vad ska man säga? Ja, du. Ja. Man kan säga att det är retoriken trappas över. Ja, och Celine Dion, ja, Celine Dion hon blev jättearg och, och tycker att... Ja, den låten också. Just den. Fan också. Alltså. Ja. Det var hennes favoritlåt. Eller vad? Ja, att hon först för att bara överleva? Hon är ganska sjuk? Jag, ja, jag vet inte heller. Alltså. Hon ser på inte ut i alla fall. Nej, nej, nej. nej. Hon, hon vänder sig till och med mot låtvalet liksom. Ja, ja. ja det är hon väl i sin fulla rätt att göra om hon vill. Mm. Ja, det är OS nu också. Eller Olympica. Mm. Mm. Olympica. Titanic. Just Ja. Ja. ja, det är mycket nu. Och nu verkar vi ha kommit fram till då att Brics har tillräckligt mycket power för att börja tvinga fram en reformation av FN. Mm. Och det är ju trevligt att se ja, tycker jag. Var ibland jag tror att det här non milens Project kommer fylla en roll faktiskt. För det är ju någonting som har etablerats under lång tid här nu men det har liksom inte, blir ju ingenting, det är ju bara liksom någonting som ligger där och ligger. Den här. Ah. Men jag, jag håller nog med, för det är ju någonting som jag tror det går att skapa en enhet om. Alltså, de flesta mm. människor är jävligt ointresserade av ha våld i samhället mm. i mm. kontrollerade former. Mm. Mm. Så det har du nog rätt i att, ja. Det är ju den vägen vi måste gå i alla fall till slut. Ja, ja men, måste förstå att mm. vi det är inget bra sätt att lösa våra interna tvister med våld. Denna, speciellt inte med den tekniska kapacitet mm. vi har idag. Ja och eh, Kamelis och Porslinis där de tycker att vi, Iranis kommer få lida fruktansvärda konsekvenser om de attackerar Israel. Ja, vad skulle de annars jo. säga? Ungefär så ja. Ja men lite så. Mm. Och han är död så han, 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 han är rolig här vet du. Ajatolle, det får han. <laughs> Lite roligt är det. Nee. Jo. Nee. <laughs> jo. Jag vet att när vi har stängt av komma så kommer du ligga på golvet i fem minuter och, <här> och gå <också. här> ja Ja, Borde inte Merkel ha genomskådat Putin, Rolf Gustafsson och Svenska Dagbladet? Det här är jävla... Tänk om hon gjorde det då? Ja. Genomskådat och genomskåda. Tänk om hon spelade bak. Ja. Tänk om hon Men... hade genomskådat den djupa staten. Mm. Tänk om hon hade genomskådat media. Tänk att de var så dumma, amerikanerna, som avlyssnade Merkel så hela världen fick veta det genom Danmarks underrättelsetjänst. <laughs> ja. Mm. Så kan det gå. De avlyssnade svenska politiker också. Det gjorde de också. Ja, ja, ja. Mm. Mm. Undrar om det var i grejer de använder då? Ja, jag vet faktiskt inte. Nej, ja. Ja, Det är inte lätt att veta. Ja. Det är inte lätt att veta. Ja, Rolf Gustafsson, Svenska Dagbladet. Jag vet inte vad det är för en stjärna. Han har varit med länge, eller? Ja, ja, ja. ja, ja. ja. Han, Kul. Han, det är Hökmark erenkrona mm. Okej, okay. han är med utan den gamla. det gamla gårdet alltså. Ja, ja visst. Han har säkert görskoj nu då. Ja, men precis. Ja, precis. Mm. Ja. Och, och han, han, han gör allt vad han kan då för att blåsa liv i de gamla kulisserna. Men det blir så... Det är så mycket hål i de där ballongerna så det, det blir liksom bara löjligt liksom. Det oh. inser nog han också faktiskt. Ja, oh. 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 Man, man, man kan ju säga, borde inte han ha genomskådat både Putin och djupa staten? Oh. Om... Ja, jag vet inte. <här> Nej, det ju. inte jag. Mm. Men igen, så så här, om man nu har jobbat som reporter jävla, eller journalist jävligt länge liksom i för stora tråkar och sånt. Så hur kommer det sig att han inte förstår bättre om vad han tydligen gör i så fall? Jag tror han fyller, det... tror han fyller en roll mm. i det här. Alltså, man... Det är nog inte... Nu gör han det definitivt. Ja. Frågan är väl, då, då, då blir väl frågan snarare hur länge han har gjort det. Och gör han det frivilligt? Men med det sagt så jag skiter i det för det är hans problem. Mm. Han kunde ju inte gjort något själv ändå. Så är det också. Mm. Jag menar, ja. Säg nu att han kom på för 30 år sedan att fan, han kommer på de här Vad ska han göra? Mm. Skriva en artikel i Svenska Dagbladet. Den lär inte bli publicerad och skulle den bli det så lär inte han jobba något mer sen. Nej skulle men jag... så ja. Precis, ja. Alltså. Så är det va. Ja. Det, det, ska, det ska man också ha i bokhuvudet liksom. När man... mm. menar, om det här nu handlar om folkbildning då? Mm. Ja. Hur, hur liksom ska man bara Måste man inte ha någon planering för effekterna? Och Vilket effektsökeri ska man uppnå eller skapa? Och vid vilket tillfälle i förhållande till utvecklingen i omvärlden? Det spelar ingen roll. Så det här måste inte vara planlagt. Det är bara att köra. Lösa liksom. boliner och skjuta från höften. Ja, ja, <laughs> jag är inte säker på att det fungerar. Alltså. Nej, jag är helt säker på att det inte fungerar. Ja men så kanske. Ja faktiskt. Ja. Ja, men jag bara döna in där och beter sig som en elefant i på porslinsfabrik. Men då blir det ju som det blir. Ja. Så det går inte. Ja nej det där är lite lattjo alltså. Ja. Mm. Ja. Ja jag vet inte. Ja. Det måste liksom vara rätt noga planlagt. Alltså, ja, och som du själv var inne på nyss här så. Man slås ju av liksom att fan det är ännu mer alltså. Det är ännu mer alltså. Hela tiden Ja. Fan. Det kommer mer. Ja. Så är det. Faktiskt. Och flera män jagas efter våldtäkt nära Stureplan. Och det är jättekonstigt det där. Helt plötsligt är det här med biltelefoner. Ingenting. det var ju häromdagen då eller ja det var när det var. Och då hade ju fiskat upp någon biltelefon som hade kastats i en sjö liksom. Okay. Ja och, och, och det var inga problem och det visste de man låg så, mm. så, det var då. Det är väldigt olika nivåer på den här. Äh... Nej men De kanske inte hade, vi som du skriver, de kanske inte hade telefonen på sig. Ingen det tror vi inte idag. Nej. Nej, det gör vi inte. Ja. Men det kan ju vara så, de kan ha varit telefonlösa. Vi tror inte det. Men, ja. mm. men hon hade det är telefon precis... på sig? Det telefoner man tar för givet också. Ja, ja. Ja. Och det är precis som en Karin Holmberg skriver här, i deckarfilmer pratas det i alla fall om telefoner och så. Och det, till Sverige. Och det, och det är sant, det gör, min fru tittar en del på såna här saker och de pratar alltid om telefontömningar. Mm. Nu för tidigt. Mm. Ja, då När det är något. Det, ja, det första det är ju telefonen och telefonkund. Oh. Ja. Vänliga jävla deckarserie vad det verkar liksom. Mm. Mm. Ja, och han. han Till Svenska Ja, det... ja Mark Mallock Brown där från Smartmatic och eh, ja, Dominion då eftersom Smartmatic mm. använder Dominions mjukvara. Han har alltså. Frihetsberövat så det handlar om ja, massa saker alltså. Penningtvätt valfusk och hej och hå. Liksom. Ja. ja, det är lite av varje och det är mesta ingår i här. Det, ja. ja. mm. mm. det är inte så svårt faktiskt när man tar honom. Det inte. Nej, det kan man inte säga alltså. Jag ser och... det som en Indikator på att det händer mm. saker. Men vad ska Kent Werner säga nu då, när, om den här filmen jag spelade in? Han ska säga ju... att det är en konspiration. Ja, precis. För allt är en konspiration, det Ja. Och det är vi gett han lite rätt i förut, det kan han igen, så. Det är som mm. man kan säga, så. Absolut att man kan. Ja, jag tror att han, han måste nog ha varit på bollen hyfsat rätt så ordentligt redan då. Ja, man kan tro det. Faktiskt. Vi får se. Tänk vilken tråkig sits han sitter i annars. Ja. Det kan man faktiskt säga. <laughs> det, det, det är för dumt. Ja, ja nej, det det, där, det har alltid sen det hände. Det har liksom kommit mm. igen. Och igen. British Airways ställer in flygningarna från London till Peking och Hongkong som man har kört två gånger om dagen tidigare. Ja, oh, de får inte flyga över Ryssland, de måste flyga runt. Mm. Mm. Och då förlorar de ett par tre timmar i förhållande till de som får lov att köra där. Ja. Oh. Mm. Och de här två tre timmar liksom på en resa, det är klart att ingen tar gärna de extra, det, det gör man inte. Nej. Mm. Så jävla skoj är det inte att resa och flyga. Nej, men det är ju konstigt alltså. Mm. Det är ju konstigt. Ja. Oh. Faktiskt. Mm. Ja, är det, det är mycket som så att säga, kanaliseras ner till att rinna i samma fåra nu helt enkelt. Konvergerar. Ja, ordentligt alltså. Mm. Faktiskt. Och jag vet inte heller om... Det hade gått att göra så mycket. Bättre snabbt. än så är Men det är Det Eller bättre? Nä. ja ett mer effektivt. Nä. Nej, det är inte jag helt säker. Jag med, det är redan otroligt mycket bättre än vad jag någonsin mm. trodde. Det skulle ju för tio år sedan. Alltså. Mm. Ja, så. Och, och västsyn syn på Ryssland och... Eh, alltså den är Vi vet ju för det första knappt någonting här i väst om Ryssland. Och det vi vet det har vi från de ägardirektiv som och opinionsbildningsmedierna. Det är just det, det vi vet det har vi från de källor vi har. Mm. Det får man aldrig glömma. Nej. Nej. Det får man inte. Och då, då kommer man ner till den här frågan som man bör ställa sig. Varför tror jag det jag tror om vad det nu är jag tror någonting om? Mm. Är det genom egen erfarenhet eller är det genom andras berättelser? Ja. Det där är alltid en väldigt bra fråga. Och, och, och de här missförhållandena som beskrivs i västerländska medier och i litteraturen där. Om det här med Stalin i utrensningar och bla, bla bla bla. Vad var det här för någonting egentligen? Vet vi det riktigt säkert? vi Vi ska nog inte tro att Stalin var en ängel och så på det sättet alltså, Men vi ska nej. nog inte heller tro, bara svälja den historia vi har fått rätt upp och ner. Det tror jag att ja. är ett stort Ja. Det ska man ju fan i. Och ja. när man sen förstår också, lägger man då till att med Stalin visste nog att det fanns en djup stat. Och ja. att de kontrollerade telefonen Men då så, då förstår man stålen mycket, mycket mer. Ja. Faktiskt. Faktiskt. Jag kan mycket väl tänka mig att han var paranoid, det, hade också varit det, hade det. jag också varit. tror jag. Mm. ja, för Ja. Och Bangladesh där, det eskalerar ju också naturligtvis ur ett historiskt mm. perspektiv. och De här religiösa... Inriktningarna också och ställer mot mm. varandra. Så det, det där är ju lite... Ja. Ja, det måste ju åtgärdas. Alltså folk måste förstå mm. hur religionen har använts. Och jag förmodar att det enda sättet att komma till insikt det är ju att köra på det naturligtvis. Ja, men alltså, man, man kan betänka sig så här att om Sykes-Picot eh, var ett uttryck för den franska viljan att härska genom söndring. Och, och mm. man drog linjer i sanden då så att säga. Som mm. roten till det onda. Ja. Så är det väl inte så med den här Duran-linjen liksom att det är, väl, det är ju bara samma sak. Ja, visst, visst är det På ett annat geografiskt område. Mot mot det är exakt lika. Ja. De gör som de alltid har gjort, de styckar upp liksom geografiska platser så det blir garanterad konflikter. Ja. Ja. Och det är inte svårt att göra, det är bara att se att är en grupp och lite mer naturresurser än en annan. Ja. Islamofobiska alarmister hur några indiska kanaler eller nyhetsförmedlingar täckte Bangladesh-krisen alltså. Och, och... Ja, Jag skriver det här då, att nu är det svårt att bomma den roll som religionen mm. alltid har spelat. Och, mm. och reformbehovet växer i det allmänna medvetna medvetandet. Är det mm. det som religionen har syftat till så måste man ju definitivt göra någonting åt det här. Mm. Man får avkorrumpera helt enkelt. Ja, eller i alla fall pacificera religionerna på något sätt. Ja, eller passivisera kanske. Passivisera, visst. Ja, mm. Passivisera. Ja, jag vill nog fan mer fredliga än passiva i så fall. Ja. Bara ja. ja. Men no, no, no. Jag tycker alltid tyckte det är lite märkligt just med religioner, och religiösa människor. Så där. De gör precis som alla andra, I stort de fokuserar alltid på det som åtskiljer det som särskiljer, aldrig på det som är gemensamt. Ja, aldrig det som förenar. Var vad kommer det tänket ifrån? Varför gör människor så? Det kan man fråga Det är precis som att de inte kan välja själva mm. utan de bara trampar boarna. Nästan som de borde, jag vet ja. programmerade. Nästan. Att invadera Ryssland är i alla fall Zelenskys Mest riskfyllda beslut hittills. Kan man... Ja, för det var ju han som tog det beslutet. Så är det ju. Ja, nu ska mm. du inte sitta där och skratta. Det är klart det är han. Mm. Ja, Okej, okay, jag har lagt upp en sån här AI-historia deepfake. Mm. På Sakka då, oh. ja. Oh. Oh. Och man, alltså, frågan blir för min del, varför gör de ens det? Men det, alltså det, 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 det kan bara vara upplagt för att visa att sånt de finns. Mm. Det, alltså. det, det ja. finns ingen annan anledning överhuvudtaget. Stor, Storbritannien så. överväger eller hotar att Ar frihetsberöva Elon mask och andra amerikanska medborgare för sina sociala mediepostningar. Och lycka till med det då, här vi. Är... Mm, mm. Nej alltså det är som någon skrev i en chatt där alltså det är så dumt nu så det gör fysiskt ont ibland att läsa. Alltså man bara ah jävlar! Ja men lite så är det. Donald Trump säger ja. att Gud skapade våra två kön. Män och kvinnor. Mm. Ja alltså det är också någonting. Hur kommer det sig att arkeologer bara finner män och kvinnor? Ja det kan man fråga här. De har aldrig funnit i tredje kön. aldrig någonsin vad jag känner till. Inte ett fjärde eller femte heller. Mm. De hittar män och de hittar kvinnor. Och hur ser man skillnad på skelettet? Oh. Bäckenet framförallt. Oh. Mm. Underarmen också. Okej. Okay. Mm. Men framförallt bäckenet, det är ju väldigt avgörande. Oh, oh. Men det, är visst, det kan säkert vara underarmen också. Vad är det för skillnad det då? Nej det är rätt mycket grövre alltså. Sådär. Ja ah, okej, okay. det kan man ju tänka sig. Mm. Ja. <laughs> ja. Och de lurar till sig os där de här två som delade det där. har du tagit upp redan. Ja, ah, det var ju det jag sa, bara ja, höjdtagare liksom. Nej, ja. men vi vinner bägge två, nu är vi överens. Ja. Undrar om ni gick och spela? Och det, Jag så, mm. så på ett sätt, och precis som du säger, gick och att spela på det, tror jag. Ja, ah. det kan man ju undra så? Mm. Ja och eh, sen är det i två miljoner via hemliga avtal. Jag vet inte, vi har varit inne på det här med idrotten och... Mm. Ja, jag men, i det här systemet är väl inte konstigt att även de behöver ju pengar för att kunna leva i det här systemet. Ja. Deras karriärer är oftast ganska korta, ja. lite idrottsmän. Ja. Det, det är ju inte konstigt att de vill dränga, Det är lite kulor så de kan leva på samma. Det, det kan man förstå men... Mm. Det är inte det som är grejen här. Det kanske inte ska vara massa hemligheter och bla bla bla. Och... Yeah. Nej jag och sen... vet inte. Det... Och sen dessutom har det gått ifrån. Jag menar vad fan det är OS vad det var ju för amatörer. Du fick ju inte lov att ha betalt i början ens. Nej. Måla ja. Ja. Mm. Och Open Society Global har utsett en ny eh, ordförande. Eller, ja. Och Malac Brown kliver ner här. Han visste väl att han hade torskat på det där. Så det var inte så mycket mer med den saken. Alltså. Mm. Och tänk att de lämnar så mycket spår efter sig. som Det var nästan en slitslad bana. Ja. Och, och så länken till Biden där. Ja. Mm. Så kan vi gå. Ja. Men sen, de är ju lite sköna någon ändå. Uh, mm. Ja, det var La Dominion då ja. De hade ju gått ut med pressen. Alltså, ja, några av våra anställda har blivit ah, inkomna, är det? Alltså. Ah. De är liksom anställda. Det är ju för fan högsta hönset. <laughs> ah. och, och... och Michael Flynn var ju på det också. Så det ju ja, det var nog det också, Det är och... också en sån här grej som att lägger man ihop alla de här sakerna. Då, måste ju, då visste de att det var valfusk och skulle genomföra 16 och det dokumenterades då. Mm. Och, och, och sen har det här spelats in vidare och dokumenterats under hela resans gång. Då, med allt mm. vad det nu har innebär, inneburit. Då. Och, och ja. Det här, att det här då det kommer sig så att säga. I eh, Venezuela där då. Venezuelas röstmaskiner kan bli regimens fall. Att det råkar vara. Dominion och Smartmatic just nu. Det, det, det är ju som sagt, det talar man inte om här då det är i artikeln i Svenska Dagbladet häromdagen. Men, men jag det här att... har man ju vetat om hela tiden. Mm. Det, det, det var ju liksom inte bara jag som hade räknat ut hur det måste vara. Liksom redan innan presidentvalet. Mm. Ja. Det är politikerskolan och, och betalningen av Thoros, det till Expo och allt det där. Men det var ju upp, vi hade ju uppe långt innan presidentvalet där så det, det är ju liksom... Jag menar det där med Soros och global och Daniel Sachs och allt det där. Det var inte det sista som man fick upp i näsan när man började umgås med här det. det var Nej. typ från det första. Och det är ju över, över tio år sedan nu liksom. Så det... mm. Ja och nu sägs det i alla fall då, jag vet inte om det är sant, alltså att Ryssland har levererat 400 system till Iran. Ja, mm. har de det så har de ju det och då är det ju så. Ja, men så. Blir det krig, mm. under Vi... den Urban? Ja. <laughs> ja, jag kör med så nu. Det har aldrig varit annat än krig. Nej, men, Vi ska så avsluta så. det här kriget nu. <laughs> mm. Det är det som är. är det? Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Du säger som, som Peter Eriksson, det är inte konstigt att Rysslands ekonomi går dåligt, för det har ju svensk media rapporterat. När mm. de ger bort luftförsvarssystem, det tror fan, man kan inte bara ge mm. bort som Det är dyra grejer. Ja. Och mm. Mallock Brown alltså erkänner valfusk internationellt som ordförande på Open Society Global. Det är liksom mm. sådär. <laughs> ja, det är jävligt bra tycker jag. Jag tycker allt är sådär. Jag tycker det är svinbra. Ja, ja. Men det finns nog någon som tycker det är sådär. Ja. Mm. ja. Som är, Faktiskt alltså. Helt klart. Mm. Och jag vet inte vad... Ja. Man, man ska ju inte säga vad jag sa, så jag vill inte vad jag ska säga. Men Nej. Det, det behövs ju inte säga så mycket mer nu. Jag har väl sagt Nej. rätt mycket redan nu tycker jag. Sådär så att eh, jag tycker vi tackar för det visade intresset. Och ett hjärtligt tack ska ni mm, ha dessutom. Det intresset. Dessutom kan vi lova er att den här veckan blir mer händelserik än den föregående. Ja, men jag stämmer in i den förutsägelsen. Ja, med det kära vänner så får ni ha en fantastiskt trevlig måndagkväll så hörs vi senast på onsdag. Trevlig kväll. Ja, absolut. Simma lugnt.